Okej, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av A Bit of Nerdiness, avsnitt 113. Det här är Nico, tillsammans med Färnan. Ja då. Och i veckans avsnitt kommer vi prata om spelen Doom, Skyforce Anniversary, Axiom Verge på Nintendo Switch och Star Wars Battlefront 2-betan. Veckans ämnen är Early Access och skärmen med serietidningar. Och i Abon Comics så kommer vi prata om Ant-Man Issue 1 från 2015. Och jag kommer prata om Venomverse och Färnan kommer prata om Spider-Man / Spider-Gwen sitting in a tree. Men först, Färnan, hur är läget? Jo, det är inte skitbra, eller? Du har varit sjuk. Ja, jag har varit helt utslagen hela helgen. Börja så i... du har nördat jättemycket nu när du har legat hem och tyckt synd om dig själv? Ja, det har jag faktiskt gjort. Alltså, du har haft orken. Mycket mer än vad det hade varit om jag hade varit frisk i alla fall. Så mycket kan vi ju säga. Mm. Har väl varit förkyld och feberslagen hela helgen i stort sett. Har till och med var till och med så illa så att jag gick hem lite tidigare från jobbet idag med så att, men nu börjar det räta till sig. Nu är det mest bara en massa sån där gucka i näsan som är kvar och lite hosta. Annars börjar det känns bättre i alla fall. Mm. Härligt. Så vad har du nördat för något kul då? Jo, jag började ju med att ta ner båda nya spelen för PlayStation Plus. Det ena var Skyforce Anniversary. Mm. Det har jag plöjt ner en hel del tid i. Alltså det är sån här klassiskt vertikalt rullande shoot-em-up. Kanske man kan kalla det för. Du vet, så här, skärmen scrollar automatiskt så här, hela tiden i en jämn och stadig hastighet. Du är ett litet flygplan som ska åka runt och skjuta ner dina fiender. Typ. En väldigt klassisk term för det just nu är schmuppspel kallas man. What? Mm, det okay. Är tydligen det när man kör sånt där. Då heter det inte shoot'em up, utan schmupp. Okej, okej. Ja, nej men ett schmupp har jag kört. Jag trodde bestämt att det fanns en liten story i det hela. Men missade alla cutscenes. Jag vet inte vad jag gjorde mellan banorna, utan det var bara så här. Jag nös och sen var det borta. Så skulle jag bara flyga och döda en massa saker igen. Okay. Jag säger, finns ingen story. Det är allt jag har att säga. Det finns en stor fiende som jag möter lite då och då. Men okay. Det enda han säger är typ så här: åh nej, inte du igen. Nu ska du dö. Det är typ det enda. Man får ingen mer förklarat för sig. Du är ett litet rött flygplan. Jag får liksom känslan av typ så här. Röde baron långt fram i framtiden. Okay. Ute där du flyger och liksom ska skjuta ner massa. Det kommer flygplan, det kommer torn, det kommer båtar, det kommer jättebombplan. Allihopa, pansarvagnar med för den delen. Allihopa försöker att döda dig. Du ska ta dig från, ja, från början till slutet. Under tiden där så kan du hitta kompisar, eller vad kallar man det? Alltså soldater utställda på banan, ett visst antal, som du kan åka och rädda. Så du ska du liksom åka över dem och vara ovanför dem i ett visst antal sekunder tills en liten timer snurrar runt. Och då har du räddat den personen, så då kan du fortsätta vidare liksom. Ja, okej. Det finns 9 banor, vad jag har sett. Jag har inte finns det fler, då har inte jag klarat de här 9 än, så att jag kan se längre fram. Varje bana har samma där, så vitt jag vet, 3 svårighetsgrader. Okej. Okay. Du börjar på den första liksom svårighetsgraden och du kör. Då har du 4 olika grejer du ska klara av. Oftast så är det skjut ihjäl 75% av alla fiender. Skjut ihjäl 100% av alla fiender. Klara banan utan att bli skjuten. Och rädda all personal. Okej. Okay. Det är de 4 stjärnorna liksom man kan få på en bana. När du har klarat alla de 4 på en bana, då kommer det upp en ny svårighetsgrad som är att klara exakt samma sak, bara det att det är svårare. Det är fler fiender, de tål lite mera, ja, den biten. Så, liksom, så staplas det upp. På första banan har jag klarat av första, andra. Jag har en stjärna kvar på svårighetsgrad nummer 3, så det är därför jag inte vet om det finns en till. För det är den banan jag har kommit längst på. Och jag har kommit till bana 7 tror jag. Det är nämligen så här också att du måste samla ihop såna här stjärnor. Det räcker inte att bara klara föregående bana.
Utan du måste även ha klarat ett visst antal stjärnor för att ta dig framåt. Okej. Så att när du kommer till bana 3 tror jag det var, då för att komma till bana 4 så måste du först och främst klara bana 3. Och sen måste du ha typ så här 8 stjärnor insamlade. Okej. Så att det här är ju verkligen ett nöta, nöta, nöta spel. För att det räcker inte att klara nivå 1 på alla banor för att ta dig vidare. Nej. Det räcker inte, utan du måste in på svårighet eller på hard och liksom den biten, ännu svårare svårighetsgrader för att samla ihop tillräckligt mycket stjärnor. Mm. Spelet i sig roligt. Du, ditt fartyg eller ditt skepp eller skepp, flygplan. Kan du uppgradera på olika sätt. Du har en main cannon. Du kan köpa till vingkanoner så att han skjuter även utifrån vingarna, så du har liksom 3 skott som går framåt ifrån dig jämnt och ständigt. Du kan köpa till granater eller raketgevär. Du kan köpa till skydds... vad heter det? Sköld. Ja, som du kan sätta upp runt dig som håller ett visst antal sekunder. Ja. Du kan köpa till en superlaser du kan aktivera också som dödar precis allt som är framför dig typ. Mm. Och ja, massa olika uppgraderingar som du kan köpa till för att komma längre och klara mer stjärnor. Mm. Ser inte att jag skulle fortsätta spela. Det är roligt. För det, när jag väl sätter mig och spelar, då spelar jag alltså en 10, 15, 20 gånger om. Okay. Men det är det där, så fort man släpper det i typ 2 sekunder, då har du glömt bort det redan. Det är som i alla fall för mig, som Downwell, som vi spelade för några veckor sedan. Det är skitroligt när du faktiskt sitter där och kör och matar och du verkligen såhär, men jag ska fan klara den här banan utan att bli träffad. Jag ska liksom döda varenda en på den här banan. Mm. Men släpper du det så finns det ju ingen story eller någonting som finns kvar i huvudet på dig. Så det är liksom bara så här, puff, bort med det spelet. Mm. Och så kliver du över till nästa spel liksom. Men hur är det känslan på det just föra skeppet fram och tillbaka? För den video jag har kollat på, ja, ser ju riktigt schysst ut. Och jag gillar ju sådana här spel. Som sagt, Downwell slog ju hårdare på mig än vad det gjorde på dig. Och just sådana här, jag älskar shoot 'em ups och smuppspel och allt sånt där. Alltså jag tycker att det är skitroligt och det är snyggt som satan tycker jag. Alltså man får verkligen en känsla av liksom det här att hela banan i sig, man får se lite öar, man får se lite fartyg. När du skjuter på dem så exploderar de inte bara och försvinner, utan de ligger liksom kvar i vattnet och guppar och brinner och liksom sådär. Okay. Så det är jättesnyggt på det sättet. Mm. Andra större flygplan som du skjuter ner till exempel, och fartyg också för den delen. De liksom, när du har skjutit färdigt på, eller när alla kanonerna på dem har gått sönder, då börjar den liksom vingla lite fram och tillbaka medan den brinner. Då kan du fortsätta skjuta på den tills den exploderar. Eller så kan du bara låta den falla ner i vattnet till exempel. Så att de har gjort det är väldigt snyggt på det sättet. Och det fick mig väl ändå fortsätta spela ett par gånger till. Men, ja. Och styrningen är alltså supertraditionell. Alltså den är väldigt direkt. Det är liksom ingen fördröjning eller någonting sånt. Utan han följer med. Du har det lite utsuddat så här, precis när du liksom börjar trycka och när du släpper. Men det är liksom inte alls mycket. Utan det känns väldigt direkt i knapparna om man säger. Nej, för det finns ju på PS4 också. Så jag är sugen på, jag har tagit ner det har jag. Jag har bara inte hunnit spela den. Men jag tänkte ta det i helgen nu när jag inte har absolut, något speciellt. Absolut, jag säger så här, har du några minuter över så prova det. För att det är det värt, alltså det är ju värt. I mitt fall så kommer det bli precis som Downwell. Jag har dem kvar, båda spelarna på Vitad. Mm. Det kommer bli sån där, om jag sitter på muggen någon gång eller någonting sånt där och har Vitad i närheten, då kommer jag dra fram dem, absolut. Mm. Nej, men coolt. Nej, för jag är sugen på spelet, men det har kommit så mycket annat som jag har testat nu i helgen. Mm. Så jag ser fram emot att testa det nu när det låter helt okej av dig alltså. Ja, alltså det är skitroligt. Jag är lite sugen på att ta mig mer framåt än där jag är. För att se om det finns någon story eller om det finns någon liksom, alltså, om det här tänker trappas upp någonting mot den här stora bossen jag möter lite då och då. För det är i stort sett, inte varje bana, men varannan bana. Så är det sista du möter är liksom en jätteboss. Mm. Som en jättehelikopter till exempel på en bana. Eller på som två jättestora fartyg på en annan. Där du verkligen måste... Du kommer att hålla på ett par minuter för att, liksom för att kunna ha koll på den här. I alla fall i början innan du får uppgradera ditt flygplan tillräckligt mycket om man säger. Men hur känns det för dig just nu med fienderna? Är det att... Eftersom det är olika nivåer,
Är det stor skillnad mellan nivåerna, eller är det bara att de trycker på mer folk, eller hur funkar det där? Alltså, jag skulle vilja säga att det är inte så jätte, det känns inte i alla fall som att det bara är att kasta in mer fiender. Det är, nej, nog mera så att man drar ut hälsomätan lite, lite, okay, lite grann. Att det krävs kanske ett skott till, eller det kanske krävs liksom, det krävs det lilla extra ibland, mm, för att döda vissa utav dem. På nu för mig, om man säger, på första nivån, så pangar jag, alltså, ett fartyg, ett skott. Eller ett, ja, flygplan, ett skott ungefär. Men det är ju för att jag har ändå uppgraderat rätt mycket. Mm. Dock så ska jag säga att banorna är skitsvåra. Det blir, okay, kaos efter en stund. Om man, mm, ska liksom sätta upp ett scenario. Så du kan ha till exempel 3 stycken torn på banan som bara skickar ut, alltså, röd, eller vad heter det, laserstrålar åt alla håll samtidigt i liksom, okay, en mikrosekund. Och så lär du ju liksom, då lär du åka runt för att missa dem där, medan, ja, 3 andra torn sitter som en k-pist var och skjuter, aha, liksom 10 skott i taget som du måste liksom, mm, hålla på och parera för och sådär. Så det är skitroligt på det sättet, absolut. Jag tror det är någon bana som jag höll på, alltså, jag höll mig i samma hörn i säkert i 45 sekunder. Och utan att lyckas skjuta på en enda fiende, eller en, mm, enda, alltså, lyckas få in ett enda skott på den här bossen. Bara för att det var enda stället på banan där jag kunde hålla mig säker. Enda stället som deras skott inte träffade mig. Nej. Och sen var jag tvungen att liksom försöka värsta labyrinten för att ta mig ner på rätt sida om fienden så jag kan skjuta på dem. Ja. Så att det är ju jätteroligt och lurigt på det sättet. Det ska bli intressant att testa, för jag gillar skärmen mer om old school. Ja, när fienderna, ja, de kommer mot dig och du ser liksom och du läser av hur de är. Många, mm, av de här nya sortens spel är i myrornas krig. De kommer överallt ifrån och jag har ingen koll på vilket är mitt skepp till slut och vilka är deras. Och det är ju det jag blir lite rädd för när just nu med dagen, så att det blir för mycket för mig. Mm. Jag kan säga att här, kör du samma bana ett par gånger efter varandra, då kan, mm, du räkna ut vart de kommer. Ja, det är så. Ja, och du kommer att kunna veta. Det är jätteintressant första gången man spelar. För då tänker man så här, shit, om jag ska lyckas döda varenda en, de kommer ju bara blåsa förbi mig. Så att man håller på och panikar som satan. Men, ja, ja, ibland så till exempel kommer fienden, de åker in, så tar de liksom en loop på banan. Okay. För att försöka skjuta på dig, eller för att försöka ha ihjäl dig. Och det är sånt man lär sig efter en stund, att jag behöver kanske inte döda dem direkt när de kommer in på skärmen. Utom jag kanske kan fokusera på den här fienden istället, för att sen gå tillbaka och skjuta på de här. Mm. Och fortfarande hinna döda alla liksom innan jag kommer i mål. För, ja, att det är så, kommer fienden, flygplanen till exempel, in i liksom ena hörnet här in, då kan de också bara gå diagonalt över skärmen och sen försvinna. Är det olika att du liksom har möjlighet att skjuta på dem igen? Mm. Är det olika fartyg som beter sig olika, eller är det liksom, ja, ja, absolut. Det finns olika fiender, om man säger så. Ja. Du har olika färger på olika flygplan. De, mm, beter sig olika. Vissa, tror det är röda, tror jag de är. De, oftast så kommer de bara att göra en jätteenkel sväng eller någonting sånt. Sen åker de rakt ut från banan. Okay. Sen har du gula flygplan. De brukar gå in och de gör åtter och de gör fan alla möjliga konstiga former, ja, på, ja, mitt på banan. Så att, ja, det går att liksom, vad ska man säga, räkna ut vad de antagligen kommer att göra också. Ja, precis. Du ser mönster beroende på skepp, helt enkelt. Precis, precis. Men det får godkänt helt enkelt av det. Ja, det får det. Och jag säger det, prova. Så får vi se vad du tycker om det också. För att jag kommer nog säkerligen att fortsätta spela, men det är ingenting som jag kommer liksom att nöta. Det är det inte. Men, nej, det är ett spel jag tycker absolut får godkänt. Absolut. Har du gjort något annat roligt? Sen har jag 2 spel som jag har spelat tidigare, så jag tänker mest bara nämna dem. Och det är att jag har fortsatt på Beyond Good and Evil. Mm. Tror mig vara ganska nära slutet. Inte jättesäker, men jag tror, okay, det i alla fall. Det känns som att storyn drar ihop sig, om man säger. Mm. Sen har jag fortsatt det spelet ändrats någonting? Just combaten, har blivit mer utvecklat, eftersom jag inte gillade spelet, nej, alls i början. Combaten är exakt samma, ah, och jag, okay, kan förstå vad du menar med den. Men det som får mig att fortsätta är ändå så att combaten är inte spelets primära grej. Nej. Spelet är inte tänkt att du ska gå runt och slå på människor och folk, okay, utan du ska gå runt och lösa pussel. Ah, ja. Det
enligt mig är det så. Och då kan jag godkänna de få gångerna du faktiskt måste slåss med någonting. Men jag hörde någonting om att Beyond... Vad som dock har börjat irritera mig som satan är styrningen. Men det kan vi återkomma till när, när jag har spelat klart hela alltihopa. Ja. Nej, för jag läste någonstans att Beyond Good and Evil 2 skulle väl handla om några helt andra karaktärer. Att det inte är de där två. Ja, så då känner jag liksom att då skippar jag nog hela första Beyond Good and Evil och hoppar in i andra och ser vad den tar mig istället. För det är ett tag kvar tills de kommer dit helt enkelt. Absolut, absolut är det så. Men jag har ändå fastnat för vad de vill... Vad de vill göra med det här eller vad de liksom har börjat berätta. Så jag vill höra resten. Ja, precis. Så får du berätta vad hela spelet egentligen går ut på för oss som inte har spelat helt enkelt inför exakt, andra. Det är mest det jag är nyfiken på och kanske få höra om inte annat om just de här två karaktärerna utan kanske mera om helheten, alltså om universumet på något vis. Precis. Det andra spelet då, vad var det för något då? Jag har också lagt ner ett antal timmar till i Dragonfin Soup. Ja. Och varje gång jag är inne på PS PlayStation så ser det ut som att du sitter och spelar det. Ja, exakt. Det behöver inte nämna något mer om det heller förrän jag är helt klar med det. Där tror jag mig fortfarande ha kopiösa mängder timmar kvar. För att, ja, jag vet inte. Ja, lurigt. Vi tar mer om det också sen när jag är klar. För det kommer jag nog att fortsätta med. För det är precis lagom mycket intressant. Är det också samma lika? Du kan fortfarande bara ta ett steg? Ja. Då så. Då har vi koll på det. Vi har ju båda kollat på en film också. Jag vet att vi kan ta upp nu. För du har ju såg den innan mig. Exakt. Vi såg ju båda Hateful Eight. Tarantinos lilla rulle. Vad tyckte du om den? Alltså jag har ju hört jättemycket om den här filmen. Okay. Alltså både bra och dåligt. Så därför tänkte jag nu i min feberyra här i helgen att vad fan, ska jag titta på något så kan jag väl ändå titta på någonting som jag faktiskt har varit intresserad av. Eller nyfiken på. Och den känns ju superklassiskt Tarantino på något vis. Den säger mig inte ett skit. Samtidigt som jag ändå tycker att det har inte varit bortkastad tid att titta på den. Samtidigt så när jag kollar klart på den så är det liksom så här. Ja. Ja, jag vet inte riktigt. Den säger mig ingenting på något vis. Visst var Django Unchained den som var precis innan. Det är väl den som var innan som man gjorde. Det var ingen emellan borde, där va? Ja, det borde stämma. Jag såg den här också. Jag hade liksom jag hade ändå Django Unchained i baktanken eftersom båda Villa Western och det här. Ja. Satan i gatan var den här bra mycket segare. Alltså storymässigt, det händer ju inte mycket. Jag tänkte liksom, men nu kommer det bara vara döda hela tiden. Men det här var väldigt så här lågmäld liksom. Det tog ju tid. Man fick ju liksom, man fick lära känna mest de flesta av karaktärerna i filmen ganska bra. Vissa bra mycket mindre än de andra, men man fick ändå, men det var mest diskussioner hela tiden, inte det här gana skjutandet som jag var beredd på. Nej. Så jag togs lite så här jag kom in med helt fel uppfattning på filmen skulle vara. Så till slut jag satt där. Vad är filmen? Är den 2,5 eller 3 timmar någonting? Jag kommer inte ihåg. Ja, någonting i den stilen, ja. Jag hade en halvtimme kvar. Och då hade jag suttit, jag kollade lite. Och helt plötsligt var klockan 12:30 på natten. Jag bara, jag måste gå och sova för jag skulle bort dagen efter. Så jag sparade sista halvtimmen. Och den sista halvtimmen var ju typ det jag trodde att hela filmen skulle vara. Så jag fick liksom två delar av filmen på så sätt eftersom jag inte såg allt i sträck. Så hela första grejen var den här uppbyggnaden. Och sen andra, då var det ju bara liksom skjut och sånt. Inte överdrivet våldsamt. Det var mycket blod och sånt, men det var inte så här helt galet skjutande att nu skulle 20 personer dö av två pistoler, utan här var det liksom ett skott, en död liksom, mer åt det hållet. Ja. Jag gillar filmen, det gjorde jag. Men det är inte så att jag kommer... Nu har jag sett den en gång och det räcker. Nu behöver jag inte se den igen. Men jag gillar den då, det jag fick se av den. Ja. Men som sagt, det var lång, lång uppbyggnad hela tiden. Och sen mot slutet gick det istället jättefort. Mot slutet bara... Rush! Jag hade ändå förväntat mig till slutet när jag kollade dagen efter att få ett litet mera slut. Liksom att...
vad ska man säga, ja, men en kvart till där de liksom förklarar vad som händer. För de diskuterar om ett andra gäng och sånt där. Ja. Men det gänget fick man ju aldrig se. Jag förväntade mig att de skulle komma dit och se liksom allt som hade hänt i det här huset och det där. Mm. Att någon skulle komma dit och bara se allt det där. Men det fick man ju inte, utan man fick ju bara en svart skärm och så var det slut. Så helt okej, men det är ju ingenting jag kommer se om jag säger så. Alltså jag håller med dig, men det är också min generella upplevelse av Tarantino-filmer överhuvudtaget. Jag har sett ett par stycken till. Mm. Det är en film jag kollar på en gång och aldrig mer. Alltså, och det är inte okay. för att de är dåliga. Jag tycker ändå att den här var bra. Alltså, jag tyckte det var skitintressant. Hela konversationerna mellan allihopa, hur alla gick ihop och hur de liksom, hur de satt där och var paranoida i stort sett varenda en utav dem, liksom försökte räkna ut vem det är som gör vad och hur och hela den biten. Skitintressant. Mm. Men det är ju inte en film jag sätter mig och tittar igen liksom. Nej. Nej, den andra två filmerna som jag har sett om flera gånger, det är Pulp Fiction och det är Jungle Unchained. Det är ju de två som jag kan sitta och se. Annars är jag likadan, man ser dem en gång och sen inte mer. Ja, men exakt. Hårsta skriver här: sågar ni den, stryper jag er. Så jag tycker inte vi har sågat den. Vi tycker båda den var bra, det är bara att vi inte kommer se den oftare. Exakt. Och skriver han: tycker ni om spyan i ansiktet då? Det är en väldigt blodig scen, det kan man ju säga. Alltså, jag tyckte inte den var så jättefarlig. Jag tyckte det var värre mot en annan scen där man, det är en kvinnlig karaktär som får hjärnsubstans över hela sig, kan man säga. Ja. Alltså, just den tyckte jag var vidrigare. Just att allt satt ju kvar där. Det andra var liksom, ja men det rinner av. Det andra var ju så här köttiga bitar. Det tyckte jag var vidrigare. Alltså jag måste säga så här, båda de scenerna, alltså jag var ändå förberedd på det här. Det tycker jag. Jag tyckte i alla fall att jag var det. Men spyan är, alltså det var jättenära att jag faktiskt var tvungen att pausa eller vad som helst. Alltså för att det var precis på gränsen på vad jag klarade av i helgen, kan jag säga. För att, jag vet inte vad det var heller, för jag brukar inte vara kinkig på det sättet, men det var precis på gränsen. Ja. Jag reagerade på hjärnsubstansen också, men det var också lite, det var lite lättare att ta, tyckte jag. Även om det hängde kvar i hår och allt möjligt. Men det är något han ska ha en stjärna i kanten för han kan ju göra vidriga saker. Ja, utan att vara läskigt eller så är det vidrigt. Men det här du snackade om överdrivet, det enda som jag tyckte var too much över det, alltså att man kunde ha klippt innan, det var ju spyscenen. Ja. Att du gör det en gång, fine. Att du gör det två gånger, fine. Att du gör det 5, 6, 7 gånger. Nej, det hade vi kunnat skippa. Liksom, eftersom det är två karaktärer också, helt plötsligt är det som att det skulle vara någon scary movie film att alla står där bara man bara, men sluta. Ja, nej, det kan jag hålla med om. Man hade, precis som du säger, man hade kunnat spara hälften. Mm. Men jag tror bestämt inte att det hade varit, det hade inte, ja. Nej. Nej, men de behövde hans typer av film, helt enkelt. Det är så, han har ju liksom så här mycket blod måste vi använda. Inte mer, inte mindre, utan så här mycket. Vi har använt för lite, men vi tycker inte om de här scenerna, då får vi bort några liter, men det är bra. Nej, men helt okej ändå. Men det är det du har nördat i helgen. Ja. Hoppa till mig då. Jag såg ju också Hateful Eight. Jag har jag spelade, jag snackade ju förra veckan om Axiom Verge heter det. Jag skaffade nu det, för det har precis släppts till Nintendo Switch också. Nintendo, alltså som stationär, om man spelar med en vanlig dosa, är spelet skitbra. Alltså, spelet är jättebra. Det märks ingen skillnad mellan alla olika varianter och sånt. Det enda som var negativt med Nintendo Switch-variant är om du bär det handhållet. Okay. För det märkte jag nu, att det är inte skönt att spela såna här spel på den här. Om man tänker Metroid-spel och liknande. Just att du har, du kan gå fram och tillbaka, upp och ner. Och sen kan du skjuta i 8 vinklar. Du har upp, ner, vänster, höger eller snett åt varje håll. Och dosan är inte speciellt skön i Nintendo Switchen. När man håller i knapparna, styrknapparna. För han tar spaken, den är alldeles för högt upp. Och den tycker inte jag om att använda sådana här spel. Utan då ska jag använda de andra knapparna. Men de sitter för långt ner, eller det är något som inte känns rätt. Så jag fick typ sitta och hålla i den helt fel. Liksom switchdosan för när jag skulle styra.
Allting kan du ändra liksom, hur knappar det är. Jag tyckte inte om skjutspaken till exempel. Eller jo, skjutandet gillar jag. Men det är vissa grejer man använder special egenskaper och vissa använder man en borg till exempel. De bytte jag helt i mappningen och allt sånt där. För det kan man också göra i det här spelet. Ändra mappningen på alla knappar. Så det har de gjort jättebra, att du kan själv lägga upp hur du vill ha det. Men just att styra gubben kändes inte bra. Men det är bara för Switch-dosan. För att knapparna sitter inte skönt. Och det har vi tagit upp förut också, att det är ju någonting att sitta med handhållet med de här Joy-Con-doserna. Är inte bra, de är inte speciellt bra. Men har du en Pro-controller, då märker du inte av det problemet alls, utan då just den dosan löser allt. Men Joy-kontrollerna som liksom är inbyggda, de är inte sköna, och det kände jag verkligen nu. Så jag har spelat en hel del, och visst, det var skönt att kunna ta med det, ligga i sängen och spela. Men det var just att jag var tvungen att hålla liksom hela konsolen väldigt speciellt för att kunna spela så som jag vill, eftersom mappningen var inte skön på styrningen. Utöver det så har jag ju också spelat Doom, kan jag ta upp. Jag tänkte, det här kan man antagligen ta upp här eller i Abo Retro. Men jag tar upp det här istället, för vi har ingenting mer i det att snacka om. Jag har börjat twitcha igen. Och jag kommer börja twitcha hela spelserier. Så jag började nu med Doom och spela första Doom-spel. Jag har haft 2 streamningar, båda på ungefär 2,5 timme. Skitbra. Jag tror jag har snackat om det tidigare, för jag har spelat igenom Doom en gång tidigare. Och det håller än idag, även om det inte är jättesnyggt grafiskt och allting, men det är kul att spela. Det är inte många så här old shooter som är jätteroliga att spela, men Doom är fortfarande skitkul att spela. Jag har så himla roligt med det och kan sitta i flera timmar och bara latcha. Så jag kan varmt rekommendera. Och jag har spelat 3 av 4 liksom levlar, man ska säga. Alltså hela, när spelet kom så släpptes det som episod, eller perioder kan man säga. Ja. Så man har, det är därför spelet avslutas hela tiden och sen utvecklar de och så kom det andra. Så jag har precis gjort Inferno. Så det är som DLC-ish. Ja, precis. Old school DLC, precis. För sen, det som jag har kvar är... jag läste på lite om det, för det är mellan Doom 1 och Doom 2. Så det är lite precis som ett DLC. Men de flesta av utvecklarna i id hade gått vidare till andra projekt. Så det var bara några få som stannade kvar för att göra, för de hade ju motorn och allting. Men de brydde sig inte riktigt, så det är ingen direkt story. Utan förut, i de 2 eller 3 innan, då var det hela tiden story som man kunde följa som en uppbyggnad. Men i det här sista fjärde delen, då är det så här, ja men i Inferno sista delen så kommer man tillbaka till, man har varit i helvetet, man kommer tillbaka till jorden. Och man hittar sin kanin död. Det här fjärde delen, det är att du ska hämnas för din kanin. Tung story, bra jobbat grabbar. Och det är liksom bandesign och sånt ska tydligen inte vara något speciellt heller, utan de har bara slängt ihop några små banor och så kört. Det enda de har gjort så, jämfört med de andra spelen, är att den här delen ska vara svårare. Så istället för att göra någonting mer intressant eller någonting, så har de bara gjort allt svårare. Men jag har helt enkelt den delen kvar, så jag kommer få kämpa med den innan jag kommer vidare i Doom 2. Men jag rekommenderar alla, följ in mig och kolla. Jag snackar engelska på väldigt trasig engelska, men jag tror ni överlever. twitch.tv/abon_nicko. Följ in där. För jag kommer spela flera olika spelserier. Det är bland annat, har jag tänkt, Halo. Men det kan jag också säga, att jag kommer inte spela igenom alla spel, utan jag kommer välja lite. Som i Halo kommer jag välja Master Chief, liksom storylinen. Alltså Halo 1, 2, 3, 4, 5. Inte ODST eller Reach, där Master Chief inte är med. Och spelar jag Uncharted, då har jag inte riktigt bestämt. Men spelar jag Assassin's Creed till exempel, då kör jag Desmond. Det är alltså 1, 2 Brotherhood och de där. För sen försvinner Desmond, så jag behöver inte spela alla Assassin's Creed-spel, utan jag spelar de som har någonting gemensamt och lite sånt där. Så det ska jag. Och jag lägger sen upp det på YouTube om man vill kolla efterhand och sånt där. Så skitkul, jag har haft riktigt kul med det nu i alla fall, och kommer definitivt fortsätta. Men det riktigt roliga som jag gjorde i helgen, det var att jag spelade Star Wars Battlefront 2-betan.
Och jag spelade ju en hel del Star Wars Battlefront 1. Och ja, gick upp till högsta level, level 70 och allting. Hoppade in i det här och det känns väldigt, alltså just combaten och allt känns exakt likadant som första. Det jag gnällde lite på förut, det var att vapnen här har ju ingen riktigt rekyl. Det har inte här heller, utan de känns likadant. Men det är några nya banor och nya karaktärer. Det som är helt nytt är bland annat början av spelet. Så börjar man i som grupper. Mm. För om du spelar stora kartor, det är 20 mot 20 tror jag det är, vad det nu är. Då ska man hålla sig i som grupper. När du dör så är det upp till, är det 5 eller 6 personer som, om man dör in samtidigt, så kommer ni hamna som i en grupp. Och då får du som en rund ring runt din karaktär på kartan. Och om ni håller er innanför, liksom hela tiden följer med varandra som i en squad, då får ni bonuspoäng. Med de här bonuspoängen, du får poäng genom att döda och göra så här olika missions och sånt. Plus att hålla er i eran squad som du börjar med. Mm. Med de här olika poängen så använder du de poängen för att låsa upp olika egenskaper. För i gamla Battlefield så var det som mynt utsatta. Vissa mynt för hjältar, vissa mynt för olika fordon. Du kan ju få så här fordon att köra flygplan mitt i kartan och sånt här. Det har man tagit bort de här mynten nu. Och allt är baserat på de här poängen du tjänar ihop. Så allting kostar istället. Så du dödar, du springer ihop med din grupp, spelar skitbra, då ökar ju poängen mycket snabbare. Och en hjälte kanske kostar 3000 poäng. Och medan ett flygplan kanske kostar 500 poäng. Så beroende på hur du vill spela så måste du spara ihop de här poängen och använda dem på olika sätt. Det funkar jättebra. Jag gillar den idén skitmycket. För just att springa ihop i en squad är skitkul. Och nu har de äntligen gjort det. För i ettan så var det bara, hade du polare så kunde du starta med dem. Mm. Nu startar du ihop med flera random personer. Men ju håller ni ihop så kommer du tjäna skitmycket poäng. Och det är ofta så man kommer vinna, för då får du ut hjältarna. Det är så du får ut de starkare karaktärerna. Du kan få ut olika fordon och allt sånt där. Funkar skitbra. De olika missions jag gjorde två missions. En är att man ska hämta en, antagligen är det en bomb eller en någon scanner, någonting. Ena laget kör defense, de håller som en borg. De andra ska springa in, hämta bomben eller vad det nu är, och springa tillbaka till sin startplats och detonera den. Jag tror inte det är en bomb, utan jag tror det är en, jag vet inte vad man ska säga, det är någon, om det är ett elpaket för att starta upp din maskin, vad som helst. Du måste springa in i just den här borgen, hämta det från de som kör defense, springa tillbaka och liksom fästa den i maskinen som står i eran maskin, eller i eran början, och då har ni vunnit. Den andra kartan är, då är det mer uppdelat. I början så är det, ena laget har en stort farkost som för sig framåt, och då ska de andra förstöra den. Misslyckas man med att förstöra den, så byts det helt och hållet att ditt lag som försökte ta sönder den måste nu istället försvara sin bas. Då har man som en, tänk King of the Hill. Man har ett område. Kommer de in, liksom motståndaren in, och behåller den i tillräckligt många minuter. Det som händer, ja men vad sa jag, King of the Hill. Ja, precis. En hel grupp kommer in där och tar över. Ja, man ska hålla den i några minuter. Tar man över den så har man förlorat. Det åt det hållet. Det är alltid två uppdrag i varje karta. Ja. Det är svårt att förklara, och det är väl lättare att se eller spela. Det är problemet med dem också, att folk som spelare fattar inte heller. Va? Jag spelade, vad heter det? Ja, men om vi tar det här, jag ska ta sönder den här fordonet som kommer farande. Ja. Det är att det är som, vad heter de? Heter de EMPs? Ja. Alltså de skickas som elektrisk fält och som tar sönder fordonets sköldar. Ja. Och då ska man, när man har gjort det, så måste man skjuta sönder de sköldarna.
Alltså, har du inget speciellt fordon så måste man använda flygplan och sånt. Okej. Okay. Folk fattar inte det här. För jag sprang fram där bara, EMP, okej, nu sköt sönder, skölderna sprang. Ingen hade flygplan eller några, attackerade inte det, så vi fick aldrig ner den. Så hur mycket sköt sönder den flygplanen, de åkte bara runt där uppe, de attackerade inte den som är hela uppdraget. Så vi misslyckades ju, för vi kunde inte döda den, och då blev det istället vi ska defense. Så jag springer upp där, ja, det här stället måste vi skydda nu, hålla det här hela stället. Ja. Så jag står där, håller, och liksom, och så märker jag alla mina lagkamrater börjar springa iväg. Så jag står där själv när alla motståndare mer kommer mot mig och bara, jag kan inte hålla det själv. Helt plötsligt förlorar vi alltihop, för då har de tagit över det där och vinner. Jag bara, okej. Okay. Så liksom, det är så dumt. Men det första stället jag snackade om då, det var lite lättare, för där kunde jag spela själv. Ja, ja. Där kunde jag liksom ta över hela alltihop. Så nu blir det lite storytime här. Oh. Pappa Nico ska berätta hur han överlevde kriget. Vi hade hållit på den här banan, som sagt, jag är motståndare som ska springa in och ta den här manicken för att ta tillbaka till våran bas helt enkelt. Ja, är det lite capture the flag över det här eller? Lite bara så, det, precis. Det är en enda flagga. Precis, de andra kör ren defense och vi ska in, hämta som flaggan och tillbaka till våran bas. Ja. Så det är typ som, ja, du ska hämta ett paket. Ja. Och vi håller på och kämpar och kämpar och skjuter. Och till slut, vi hämtar paketet, tar ut den, då dör man, då tappar du paketet. Ja. Efter en stund så kommer paketet tillbaka till startplatsen igen. Så där, ja, men typ klassiskt capture the flag. Mm. Det är bara det att om du just här så var det, kan inte du kan inte som försvarare gå fram till paketet och själv ta tillbaka den. Ah, hey, okay. I Capture the Flag kan du ju typ gå fram, hålla in en knapp och så åker den tillbaka. Här var det bara stå och skydda den tills den automatiskt åkte tillbaka. Oh, lurigt. Men alltså, det kändes som att vi höll på i dagar och krigade. Alltså, det var sån fight. Men det var skitkul och vi höll på att kämpa. Och till slut var vi alla på hela vänster sidan av kartan och jag bara dör. Så jag får ju för mig bara, men nu skiter jag här. Jag springer höger så långt jag bara kan och går in där. Och jag klarar mig helt fläckfritt tills jag kommer in i byggnaden. Kollar mig omkring, ser ingen. Jag ser paketet är där, så jag springer in, tar den och springer tillbaka. Jag ser en person, men han dör precis. Så jag bara perfekt springer förbi honom. Jag tänker, men han har ju sett mig. Ja. Så han kommer, alltså de andra måste ju också ha liksom sett min markör eller någonting, för de vet ju att jag har tagit den liksom, de har fått varning. Jag springer upp i skogen, jag får inte ett enda skott mot mig hela vägen. Och jag kommer tillbaka till våra bas, sätter dit den och vi har vunnit hela matchen. Och jag var så jävla glad och jag bara, yes, helt själv har jag vunnit den här matchen. Ja. Jag ser så jäkla mycket fram emot att se mig själv vara, vad heter det, MVP över hela kartan, för jag har själv vunnit den här matchen. Inte fan blir jag MVP heller. Allt som brydde någonting var hur många du hade dödat. Och jag hade skitat i döda. Jag var gjorde. Det finns ett uppdrag. Vi ska ta den här. Vi ska ta liksom den till vårat område och vi har vunnit. Det var det jag satte på. Inte fan blev jag MVP heller. Helvete. Nej, mitt team kan ju tacka mig för att vi vann, men inte fick jag något godkännande för det. Vad tycker jag om Battlefront då? Skitbra, det är svinkul. Men det kommer ju behövas flera spelare. Alltså, du måste spela med polare för att det ska vara riktigt kul. Eftersom dina lagkamrater vet inte hur uppdragen utförs. Och det var exakt likadant i Battlefront 1. Eftersom det alltid finns flera missions i liksom varje karta. Men om man inte kan diskutera med varandra så kan man aldrig hjälpas åt. Så om jag springer på den där och förstör maskinen, då vill jag ju ha en polare uppe i luften som kan sitta och skjuta ner på den där. Ja, men exakt. Man vill ju kunna ha en squad liksom, en verklig squad. Och precis. Om inte alla fattar exakt vad uppdraget går ut på och kan läsa sina lagkamrater, då lär man ju vara, då lär man ju kunna prata med varandra liksom. Precis, och det var ju det vi hade skitkul. Vi hade en grupp på 4-5 personer i första spelet, så vi alltid spelade med varandra. Det är det jag vill veta nu, hur det är i det här spelet och spel med polare. Eftersom nu börjar jag med en squad, får jag automatiskt
oj, sorry, med mina polare, ja, i squaden om vi alla dör. Eller kommer jag kunna hoppa in i den andra gruppen automatiskt, sånt där? Det är det vi ser när hela spelet kommer ut. Absolut. Men jag gillar den nya squad-grejen. Jag gillar vapen och sånt, det är exakt likadant. Det är också som är nytt är att nu väljer du, förut hade du en karaktär och så satte du dina egna vapen på det. Nu börjar man med olika sorters, alla, det finns olika sorters karaktär du kan välja mellan. Du har Assault som är den vanliga karaktären. Du har Heavy som tål lite mer, kan ha sköldar och sånt. Du har Officer som lite mera, vad ska man säga, ja, men han ger boost och sånt där, något liknande. Och du har Specialist, Snipen. Det är de du får välja med gratis, alltså utan att använda poäng. Och de har olika olika vapen, olika egenskaper och allt sånt där, beroende på hur du vill spela. Och sen det, ut efter det, kommer kosta poäng som du får genom att göra uppdrag, genom att springa runt i din squad, döda olika fiender och sånt där. Och det funkar skitbra. Jag spelar mest Assault, det var det jag var van med liksom. Men just Heavy, ja, men han kan stå och skjuta och dra upp en sköld mitt i allt. Ja, är du en vanlig Assault, då är det bara att lägga benen på ryggen tills den där skölden försvinner, för du har inte en chans. Så det gav en helt annan taktik och sånt i att spela också, att vilken karaktär ska jag köra nu. Direkt i början ska jag börja med en sniper kanske och ta, för ena kartan börjar båda lagen i en lång korridor bara mitt emot varandra. Och då är det, de som har sniper, de kommer få några gratis liksom poäng att använda senare, för de står där med siktet redo och bara skjuter dem innan de andra hinner se liksom. Men världen känns bra. Det var liksom olika karaktärer som spelade ut på kartan och allting, och som inte är med i matchen och sånt. Jag tyckte det var riktigt bra. Så de verkar ha gjort väldigt mycket. Jag ser väldigt mot fram storyn också som kommer senare. Och det är det jag har nördat. Så vi hoppar väl rakt in i nyheter då. Ska jag börja med min nyhet? För du hade en nyhet, men vi kan ju ta din sist då. Ja, men det kan vi göra, absolut. Första nyheten är Fast and the Furious får en spin-off-film med Dwayne Johnson och Jason Statham. Spin-off-filmen är tänkt att komma på teater 26 juli 2019 och kommer att skrivas av seriens regelbund skribent Chris Morgan. Filmen kommer fokusera på Johnsons säkerhetstjänsteman Luke Hobbs och Statham's reformade skurk Deckard Shaw. THR rapporterar också att Justin Lin kan återvända till regissörstolen efter att ha tagit en paus efter The Fast and Furious 6. Ja, ja, vad tycker du? Du som, precis som jag, älskar den här... Alltså, nej, alltså på riktigt. Visst, jätteintressant att de tar det till en, alltså, spin-off. Ger en kanske faktiskt försöker väcka liv i det här hela och liksom kliva ifrån det som har varit. Men jag har jättesvårt att tro att man kan liksom blåsa liv i den här stackars döda kråkan igen. Det kom enligt mig. Skjut inte mig. Alltså, jag tycker att det här är dött. Och jag tror inte att en sidostory kommer att leva upp det. Vi tog ju upp det förra veckan, just det här med hur överdrivet det har blivit. Hur det här att de ska vara som superhjältar hela tiden, och det är inte det vi vill ha i våra The Fast and Furious. Vi vill ha det, bilar och det som första filmerna var. Det här är exakt vad vi inte vill ha. Vi kör helt och hållet på superhjältekaraktärerna. Och liksom, det kommer inte, kommer det vara bilar ens mera? Den heter The Fast and Furious. De kör en varsin bil och sen kommer det bara vara action. För det här är ju action-karaktärerna från förra filmen. Det är inte de som kör bil liksom. Det här är ju de två karaktärerna som under hela filmserien, de har ju inte haft med bilar att göra så riktigt. Nej, de har suttit och kört bil, men sen har det bara, det är de som har varit action. Action, nej, action. Exakt, så, helt riktigt. Det här nej, det blir inte bra, sluta! Och det här kommer ju komma 2019, och den här nyheten kom för att The Fast and Furious 9 har ju blivit försenat till 2020. Så då ska de trycka in den här emellan, bara så att vi inte ska behöva gå allt för länge utan en Fast and Furious-film. Förlåt, men jag tyckte bestämt du sa Fast and Furious 9. Ja, det gjorde du, eller? Den kommer också. Skönt. Yeah. Nej, alltså, jag fattar inte, men... Å andra sidan, det största problemet jag har med det här nu tror jag är att tar de det här, gör en sidostory eller gör någonting annat, vinklar åt något annat håll,
de kan ju inte backa tillbaka på all action heller. Alltså, för jag skulle kunna köpa om de liksom tog de här två nu, gick åt ena hållet, behöll bilar, behöll det som faktiskt är, för åtminstone dig och mig, Fast and the Furious. Men problemet är ju det att om det ska kunna sälja så kan de inte backa tillbaka så långt som du och jag vill att de ska göra. Nej, precis. För att då kommer ingen mer än dig och jag, eller du och jag, vilja gå och titta på dem. Nej. Så att jag vet inte, det kommer bli jättesvårt, och tyvärr så tror jag då att man inte kommer att lyckas. Just för att man kommer inte kunna backa så mycket på effekter och så mycket på liksom actionbitarna att jag skulle tycka det här var intressant igen. Nej, precis. Men du och jag får ju helt enkelt kolla tillbaka på andra sätt. Genom att kolla på våra två favoritfilmer fast i ett annat format. För Rocket League lägger till två ikoniska bilar från The Fast and Furious, meddelar utvecklare Psyonix. Och de två premiumbilarna är Nissan Skyline GTR R34 från Too Fast and Furious. Och 70 Dodge Charger RT från The Fast and Furious. Varje bil är prisad till 1,99 US dollar och kan laddas ner 11 oktober. Så 20 spänn styck ungefär blir det, va? Coolt! Typ. Helt rätt bilar att välja också, skulle jag vilja säga. Coolt! Alltså, Dodge Charger där är ju... Ja, det är drömmen. Jag som inte ens bryr mig om bilar, alltså jag blir liksom alldeles till mig när jag ser den bilen. Alltså. Jag tycker, alltså det hade kunnat varit så himla mycket hemskare, så att det där är verkligen rätt val. Verkligen. Mm. Och det är de två, alltså i mitt tycke, de två bilarna den här filmserien ska handla om, eller ska ha att göra med. Precis, och det är ju liksom Dodge Charger från min favoritfilm, och så har vi Nissan från din favoritfilm. Det kan ju inte bli bättre. Nej, men exakt. Det är som att de lyssnar på oss nästan. Eller hur? Ska de bara behöva skrota resten och skjuta så är vi hemma sen. Näst sista nyheten jag har är att Todd McFarlanes Spawn Reboot börjar filmas i början av 2018. Enligt Deadline, McFarlane kommer att styra filmen, avslöjade under New York Comic Con 2017 att förproduktionen bör börja någon gång efter jul. Men inspelningen ska börja i februari. Ett utgivningsdatum för filmen har dock inte satts ännu. Spawn är cool. Gamla filmen var okej för att vara en tidig serietidningsfilm liksom. Men jag tror den kan bli riktigt cool, för han är väldigt mörk. Har man sett Todd McFarlanes liksom... är det actionfigurer, alltså statyetter och sånt där. Alltså han är så creepy när det gäller såna där grejer. Och Spawn är en cool karaktär. Så jag ser fram emot filmen. Vad han gör med den nu i modern setting. Den andra är ju ändå från 90-talet eller vad fan den är. Och sista nyheten jag har är att Horizon Zero Dawn Complete Edition kommer att släppas till PlayStation 4 den 5 december för 50 US dollar, meddelade Sony. Den kompletta upplagan kommer att packa ihop basspelpaketet och The Frozen Wilds-expansionen. Det kommer också få med allt innehåll i Digital Deluxe Edition som innehåller vapen, resursförpackningar och PS4-tema och en digital konstbok. Och The Frozen Wilds kommer ju annars 7 november. Så har man inte skaffat förpaketet, då kan du nästan lika gärna vänta till 5 december och få allt ihop för den här. För spela spelet skulle absolut göra, det kan jag ju säga det på en gång. Vad var din nyhet då? Jo, det var så här, att förra veckan när vi satt och spelade in, så direkt efter vi slutade så surfade jag in på IGN:s hemsida och började kolla runt lite grann för att bara se, ja, bara läsa liksom. Och då hittade jag den här nyheten, och eftersom att du och jag pratade och gillade Old Man Logan så mycket, så var jag bara tvungen att ta upp den här. För att en Old Man Logan prequel serietidning, alltså, som kommer att handla om Hawkeye istället, har blivit tillkännagiven. New York Daily News rapporterar om en 12-nummers miniserie med titeln Old Man Hawkeye. Den äger rum 5 år före händelserna i Old Man Logan och centrerar sig kring Hawkeye. Med sin syn fortfarande intakt. Och han kommer att gå på sin sista resa där han får kämpa mot skurkar som till exempel Venom. Old Man Hawkeye skrivs av Daily News reporter Ethan Sachs och kommer att illustreras av Marco Cecchetto.
tror jag han heter. Det första numret kommer att släppas i januari. Och några citat från den kommer att vara: i den här historien förlorar han sin syn och det tvingar honom att konfrontera någonting riktigt hemskt som hände honom för ungefär 45 år sedan. Och, okay. Och det kommer att få honom att gå på sin hjälteresa medan han fortfarande kan, säger Sax. Ah. Det är väldigt mycket som en tickande klocka som tvingar honom till handling. Hawkeye fungerar som Logan, Wolverines partner i Old Man Logan som kom tillbaka 2008. Och den skickliga bågskytten har redan blivit blind på grund av gråstar i den berättelsen. Jag tyckte Old Man Logan, alltså den som handlar om Logan, är så sjukt bra. Så det här, jag kunde inte hålla mig. Det här var någonting som jag var tvungen att få berätta för er andra också. För det här är någonting jag kommer att hålla ögonen öppna för. Jag hoppas bara han ser exakt lika hippie ut som han gjorde i Old Man Logan. Jag tror det, för jag såg, de hade några bilder på det här även inne på IGN:s hemsida. Gå in och kika på och se om det går att hitta nyheten fortfarande. Jag är inte övertygad om det, men det borde gå. Då skriver de även att några av bilderna som var med i artikeln ska vara från den nya tidningen, om man säger. Okay. Och det ser ut att vara exakt samma tecknarstil som i Old Man Logan. Ja, men det lär och det kolla gör upp mig så astaggad på det här. Mm. Jo, för det som var skönt med Haka just det var att han var så pass annorlunda jämfört med vad man brukar se honom. Ja. Men också han var ju den som var humoristisk och allt sånt där, och de gjorde så mycket annat, och det är inte liksom bara att behöva se Haka, utan jag vill se med bara världen. Ja, men just exakt. Alla har liksom dött och sånt där och alltid bara gått käpprätt åt helskotta. Och se, som du sa, Venom, då blir jag alldeles till mig och ser honom alltså, i den världen. Det här kan ju bli skithäftigt verkligen, för det är precis som du säger. Hawkeye för mig, alltså han finns i stort sett inte i min värld, förutom i den här berättelsen. För att här gör de honom så jävla episk så att det är helt sanslöst. Du kan ta bort hela biten att han är blind, för det är skitsamma i stort sett. Han är ju liksom Daredevil när det gäller så. Ja, liksom. Men exakt. Så det märks ju typ inte ens i serietidningen att han är blind. Så att det spelar ingen roll. Men då, hela han, alltså karaktären i sig, har de gjort så fantastiskt bra. Just att han tar ingen skit. Han är inte så här, han säger exakt vad han tycker och tänker. Och han bara, alltså, han klappar till först och frågar sen. Alltså han är så mycket närmare Logan än vad han har varit tidigare. I alla fall i mina ögon. Och då, det får mig att kunna tänka så här: hur var han innan de träffades? För att jag vet att jag tänkte på det här: vad har hänt Hawkeye när jag läste den här tidningen? Varför är han där han är idag tillsammans med Logan? Nej, men jag håller med dig. Absolut, det här kan bli för häftigt. Ja, men just att det här, jag har aldrig heller brytt mig om honom förrän här. Nej. Och jag hoppas bara att de håller kvar i det, att han är likadan som han var där. För går de tillbaka och gör honom liksom som han är, ja, men nu är Avengers-filmen till exempel. Han är inte dålig där, men det är inte så att jag bryr mig om honom. Nej. Utan här är han ändå kaxig, större, humoristisk, liksom sjuk. Ja, exakt. Och sen som de säger här, att han kommer att kunna få, alltså, konfronteras av någonting riktigt hemskt. Alltså bara den biten att de faktiskt påpekar att han kommer att se i början av den här miniserien. Ja, precis. Och när den är slut, då har han blivit blind. Jag kan ju bara tänka mig vad en sån grej innebär för en man som honom. Om de spelar på det. Jag skulle vilja se hela den här, alltså, perioden där han faktiskt kanske inte kan göra ett skit. Alltså att han ser ingenting. Han hör, alltså, du vet, han kan inte lokalisera sig. Det kan vara skitintressant för någon som verkligen, hela hans grej är ju byggd på att han kan se. Ja, precis. Så att det kan bli skithäftigt. Så att i januari kan det inte komma snabbt nog, känner jag. Men det var nyheterna vi hade, så vi hoppar rakt in i ämnen. Tänkte vi börja med ditt ämne den här veckan, eftersom vi började med min förra veckan. Absolut. Jo, ska vi se. Early access. Vad tycker vi om, alltså,
Vad är det senaste spelet du har spelat med Early Access? Senaste spelet, alltså jag har ju aldrig spelat så här spel som har varit i Early Access så pass. Jag vet att du spelade ju det här We Happy Few. Ja, och zombiespelet var det jag tänkte på, vad heter det? DayZ, precis. Ja. Ja. Men jag har ju aldrig liksom spelat så, utan det senaste jag spelade som var i Early Access, det var ju betan. Mm. Star Wars Battlefront, att jag förhandsbokade spelet för att kunna vara med i betan 2 dagar tidigare. Ja, ja. Men annars har jag aldrig spelat ett liksom Early Access-spel på så sätt. Nej. Så istället, hur tycker du Early Access känns liksom... Eftersom du ändå har lagt ner lite tid i det. Om vi ska ta de två spelarna som vi nämnde där nu då, för det är de två som jag faktiskt tänker på när jag tänker Early Access, i alla fall ja. I mitt fall. Så We Happy Few där till exempel. Mm. Där märktes det ju, för där var ju faktiskt inte allting upplåst ens. Ja, okay. Alltså där fanns det ju en story du kunde, eller som du skulle få spela när spelet var färdigt. Mm. Men här fick du inte riktigt spela den biten. Nej. Eller du fick liksom inte vandra vidare i historien på något vis. Och då blev det väldigt fort. Det var ett spel som väldigt fort tappade sin gnista för mig. Mm. När man inte kunde få spela historien. För att jag var ju taggad på spelet tack vare själva, om man säger, trailern för spelet. Är ju egentligen en enda stor uppbyggnad av storyn som man vill spela i spelet. Mm. Så att där spelade jag ju bara kanske en timme eller två. Sen bara, nej, det här går inte. Jag måste få spela igenom, jag måste få mer historia. Jag måste få mer kött på benen liksom för att kunna fortsätta spela det här. Precis. Och det är väl sånt som lätt kan bli, lätt bli att man glömmer bort spelet dessutom. Mm. För jag har det här spelet fortfarande, men jag har inte ens givet det en andra tanke ända sedan jag klev bort ifrån det när det kom liksom, eller när jag skaffade det i Early Access. För det har liksom inte varit det har inte liksom funnits någon anledning. Men det stora spel som just nu är Early Access, det är ju BFG. Heter det inte alls? Jo, PUBG. Battleground, PlayerUnknown's Battlegrounds, ja, heter det. PUBG, ja. PUBG, det är ju det stora liksom nu med att det är Early Access. Vad tycker du om det? Är det ett Early Access-spel? De säger det, men är det? Vad tycker du om sådana, liksom det sättet? Alltså jag har inte varit in och spelat på det, in och spelat spelet i sig. Jag har dock varit jävligt intresserad av att få göra det. Eller alltså faktiskt ta ner det och spela det. Det har bara... funnits väldigt mycket annat att göra det. Däremot så jag pratar med kompisar som har spelat det. Enligt mig så låter det som ett färdigt spel. Jag vet inte riktigt vad... jag är inte riktigt med på vad det är som är Early Access. Alltså vad är det som är kvar att utveckla? För att det låter ju som ett färdigt och klart spel. Det verkar väl kanske krascha lite då och då. Men det gör ju vilket nytt spel som helst också. Precis. Som är, vad heter det, serverbaserat. För mig, jag kan ju säga så här. Så fort du kan, liksom, så fort du måste betala för att spela spelet, ja. Då är det inte Early Access längre. Då är spelet släppt. Och att de, liksom, det är samma sak med Minecraft, hur länge det var i Early Access. Nu PUBG, hur länge det är Early Access. Skitsnack, ska jag betala för spelet, då är det ute. Ja. Och då ska du liksom, recenseras efter det som är ute då. Så fort jag kan betala för det. För det där att som PUBG och de bara, men spelet är inte ute. Och det är ju det många snackar nu om, de här stora spelrecensenter och sånt. Alltså, ska det få vara med i årets, vad heter det, årets bästa spel? Eller ska man vänta tills det är utsläppt? För mig, ska jag betala för att spela spelet, då är det släppt. Early Access, det är rent skitsnack. Ja, sådana där spel. Jag tycker vi ska ta bort ordet Early Access helt och hållet när det gäller hela spel. Släpper du spelet för liksom allmänheten, då är det ute. Mm. Sen är det upp till dig hur jävla skit, hur dåligt spelet är. Och du släpper uppdateringar, då får du liksom, kallar inte Early Access, säga spelet ute, men att ni kommer uppdatera spelet. Early Access för mig, det är liksom sådana, du får spelet gratis. Och du får sitta och spela delar av spelet. Men så fort jag måste lägga till pengar, då är det inte Early Access längre. När det gäller hela spel, om jag säger så. Ja, ja. För det är som nu, som jag sa, jag spelade Early Access beta. Det är en helt annan grej. Där kan jag, att jag måste köpa spelet för att få spela innan alla andra.
det är en helt annan grej, för alla kommer få spela spelet som de sa. Men jag får spela lite innan eftersom jag har förhandsbokat spelet. Och det gör jag gladligen. Vill jag, som nu, jag ser jättefram emot Star Wars och jag lägger, visa jättegärna här. Jag bokar spelet så att ni vet att jag definitivt kommer skaffa det här spelet, och tack vare det får jag en bonus att gå in. Men skulle de istället liksom säga, ja men här, vi släpper spelet nu och du får köpa det. Och så släpper vi det om 5 år kanske, vi får se. Ja, PUBG. Skitsnack, du har släppt spelet ute. Och då ska det liksom, ja, få den en 5 i betyg för att det är så hackigt och sånt. Ja, då skulle du inte ha släppt spelet och tagit betalt för det helt enkelt. Nej, men det kan jag faktiskt hålla med om. Att det tar du betalt för det, så är det ju, alltså, då anser ju du även du själv att det faktiskt är värt pengar. Precis. Jag kan tycka att early access eller alfa eller vad man nu ska kalla det för, det finns väl säkert, det är väl kanske inte exakt samma sak, men i mitt huvud så är det liknande grejer i alla fall. För det, jag kan till och med slänga in beta däremellan också. Men då tycker jag att bestämt att då har ju du, tycker att det är värt pengarna redan. Precis. Du, alltså du som skapar det. Så varför, alltså då har du ju släppt det, och varför då sätta early access på det? Det låter ju dock som att det är ett ganska enkelt sätt att få, alltså det är en bra bortförklaring dock för mycket skit i början av ett spel. Men alltså det precis, just det här att okej, vi släpper det early access. Det kommer, vi säger att det är bara en, alltså en, det kommer 10 miljoner personer vill spela och det kraschar. Då är det bara så här, early access. Det får krascha, det är okej. Det hade ju inte alls varit samma sak om du hade liksom så här, nu släpper vi spelet, pang, kör. Och så kommer det 10 miljoner pers och spelar och skiten kraschar, då skulle alla bli skitförbannade. Ja. Bara för att, det är dåligt, har inte räknat med hur mycket människor det kommer. Och jag menar, jag fattar också att man inte vill ha allt det här gnälligt emot sig. Men det är ju ganska bra ursäkt då att kunna säga att, hörni, vi sa ju faktiskt att det här är early access än så länge. Så att, alltså, ja. Ja, men jag håller med dig, det är ursäkter. Early access är inom parentes ursäkter. Ja, det är för mig är det skitsnack. Det är, samtidigt så förstår jag, alltså jag förstår ju varför man vill göra det också. Just för att kunna, för det måste ju vara lite samma sak som alla de här som förbokar spel och sådana saker. Att det är en ungefärlig siffra på hur många som kommer att faktiskt köra spelet när det väl startar. Samma med early access, släpp iväg det, då kan man bara liksom så här, okej, shit, alldeles för många, vi måste öka på. Liksom så kommer det bara fler och fler. Ja, då visst, då får vi öka upp ännu mer. Eller åt andra hållet, okej, shit, det här kanske inte var, det är inte så många som spelar, så att, vad ska vi göra för att få det bättre liksom? Absolut, så länge det är gratis. Men tar du betalt för det, då är det ute. Ja. Det är liksom, det är så, det är de gränserna jag vill sätta upp, och det är det jag vill ha i spelvärlden. Att från och med nu, visst, PUBG, om de kör gratis, liksom tar bort och man får bara köra. Och sen säger de, nej, nu släpper vi spelet, nu tar vi bort alla servrar och det här som ni har spelat på. Nu måste ni köpa spelet för att kunna spela. Ja. Där, nu snackar vi. Nu måste du betala för att få gå in och spela early access. Nej, det är skitsnack. Spelet är ute. Det är, vad du säger efter det, det är rent bullshit. Så PUBG är liksom, PUBG och Minecraft är det liksom perfekta exemplet på rent skitsnack och vad vi måste få bort från spelvärlden och ta bort namnet Early Access, men, från de sätten. Men Minecraft är släppt nu, va? Minecraft är släppt, men det var ju Early Access i 7 år, eller vad var det? 8 år, något sånt där. Men nu tänkte, jag fick för mig att han faktiskt hade släppt det nu. Han släppte det för några år sedan. Ja. Och sen köpte ju Microsoft upp det, så det är helt ute nu och kommer hela tiden. Så nu kan vi sitta och spotta på PUBG. Alla hyllar det till skyarna, jag vill bara sitta och spotta på det för. Men då måste vi så här, då måste jag fråga så här då. Då är alltså PUBG, om du skulle ha spelat det, så skulle du vara med på din, det skulle absolut kunna vara en kandidat för årets bästa spel. Utan tvekan, måste jag betala för spelet, då är det, då ska det recenseras i år och det ska komma med på årets bästa spel i år. Ja, inte ja, när det, när jag, enligt dem släpps, utan så fort jag måste lägga pengar för att spela det, då ska det recenseras. Det kan jag faktiskt hålla med om, för annars skulle du liksom ta, då skulle du egentligen låta alla spel,
då ska ju inte något spel egentligen få vara med första året det släpps. Nej. Alltså för att ge dem samma vad heter det? Ja, samma möjlighet, utan ge dem ett år eller två för att liksom putsa till allting helt klockrent och sen ska du få vara med på årets bästa. Så att jag kan hålla med att det borde vara med i år för årets liksom bästa spel, men då ska du också, precis som du säger, då ska det recenseras för årets, alltså som det är nu, inte för vad det kommer att kunna bli eller för vad det liksom är, utan det ska vara vad det är nu. Och, men då så här då, om vi går vidare då, vill bara fortsätta spåna på den biten, för just för att PUBG har jag har läst det på så många olika ställen. Den här diskussionen är i alla fall en het potatis. Ja. Om de gör större förändringar till nästa år, alltså säg att från 1 januari, då släpper de en patch som är så stor att det liksom det faktiskt förändrar spelet lite grann. Mm. Är det med för det årets best of the year också? Men om jag säger så här istället. Mm. Om jag förklarar ett spel för dig. Ja. Du kan spela det nu. Ja. Det kommer med uppdateringar hela tiden. Ja. Och liksom, det kommer nya så här, ja men säg missions du kan göra. Det kommer fiender, det kommer nya vapen, allting. Ja. Är det early access då? Eller så att jag precis och liksom beskriver vad PUBG gör ungefär. Ja. Samtidigt som exakt beskriver vad Destiny 2 gör hela tiden. Ja. Destiny 2 är ute. PUBG Early Access. Bullshit, skjuter själv. Liksom, du recenserar nu och sen ska du komma ut med någonting som du sa, som ändrar helt och hållet. Ja. Ja, då är det ett, som vi alla andra kallar DLC. Ja, det är en stor uppdatering, det är en stor patch. Ja. Det är inte ett nytt spel. Liksom, nej, du är inte Early Access. Då ska du kommer beskriva för det du gör nu. Och sen är det liksom en patch. Ska du ta betalt för det? Annars ska du liksom göra som du sa, ändra spelet helt och hållet. Ja. Ska du vara early access, då ska du vara gratis tills du gör den där stora och då börjar ta betalt för det. Mm. Och det är liksom det är därför jag tycker att liksom PUBG just nu, det är rent bullshit vad de håller på med. De kan inte kalla sig själva early access. Men sen är frågan också då eller alltså så här, nu har vi inte, jag antar att vi inte har fått någon direkt, eller jag har inte läst någonting som kommer direkt ifrån dem. Nej. Så att det är ju taskigt att ge dem det här. Men det är ju alla som har provat spelet som har dragit igång diskussionen om du ska få vara med på årets lista eller på nästa lista. Eller liksom ja, när de faktiskt släpper det, å andra sidan. Mm. Det kan ju vara så att de liksom faktiskt vill att det ska vara som det är, om man säger. Men nej, men skulle de vilja vara med i året, ja men då skulle de väl släppa det i år. Men ja, de vill väl bara att alla ska snacka om det så länge som möjligt. Så de kommer ju vara early access minst 2 år till. Ja. Det är bullshit. Men så här då, för att gå tillbaka till ett spel som vi båda två har spelat, för jag vet att du har varit med och spelat, kanske inte jättemycket, men DayZ. Vad säger DayZ, du om det? Det är likadant. Hur crappigt det än är, det där spelet kommer aldrig bli färdigt. Nej. Så det är färdigt. Alltså så fort jag måste betala för det, så är det ute. Och det är ett skitspel. Och de kan säga, nej men det är inte färdigt än. Det kommer aldrig bli färdigt som ni håller på. Så alltså är det ute. Och det är det färdiga som jag ska recensera spelet efter liksom. Ja, för jag var alltså tvungen att gå in och kika enligt Steam så är utgivningsdatumet 16 december 2013. Ja. Och det är ändå 5 år sedan nu. Snart. Det står fortfarande som early access-spel på Steam. Jag vet att medan jag spelade det, nu är det ett tag sedan. Det måste nästan vara ett år eller 2 år sedan i alla fall. Så vet jag att då så märkte jag ju av att det var early access. Eller alltså märkte jag ju av att de faktiskt jobbade med det ganska hårt. Mm. Eller alltså det hände saker och ting. Saker och ting som inte var riktigt rätt då, om vi säger så. Okay. Servern låste sig i nattläge, servern låste sig i dagläge. Det fanns ingen någonstans så långt ögat kunde nå. Inga zombie, alltså du vet, sådana här konstiga grejer liksom. Mm. Så att då vet jag att jag märkte av det, åtminstone. Men det är ju faktiskt så som du säger. Jag tycker fortfarande att många av de gångerna jag spelade spelet, så det är ju fortfarande ett komplett spel. Sen vad de säger om spelet, alltså att det är så här, åh det här ska komma till och det här ska bli komma till. Mm. Det är som du säger, det blir ju faktiskt DLC, det är ju utöver spelet som det är redan. Ja.
Men att, jag håller, men det är exakt likadant där. Ska du ta betalt för spelet, då är det ute. Ska du vara early access och låta alla spelare, men du vill ha, få in pengar, för att du måste få in pengar för att kunna fortsätta utveckla. Men använd Patreon och liknande och gå den vägen istället. Men så fort alla som ska spela spelet måste köpa det, då är det ute och då ska du gå därefter. Liksom, bara för att du liksom inte kan patch, alltså visa upp det för en liksom utgivare som kan vill lägga in sina pengar för att, ja men vi ska sälja det spelet åt dig. Så får du använda de här olika liksom Patreon och liknande för att tjäna in pengarna. För som, ja men som det där som du tog upp, det är ju, det är ett skämt det också. Det kommer aldrig komma ut helt och hållet. Nej, det är väl det som är den stora risken å andra sidan med early access, att man liksom inte, eller beter eller alfer överhuvudtaget, är väl det som är den stora risken, att det faktiskt aldrig kommer att bli klart då heller. Nej. Om man aldrig har en deadline att sätta, alltså nu är det färdigt eller nu ska det vara klart. Nej, då är det ju väldigt svårt att liksom jobba mot någonting, även som studio kan jag tänka mig. Och det kanske är väldigt, väldigt lätt att bara skjuta det åt sidan då och starta upp någonting annat också och låta det där bara rulla, för att det rullar ju redan. Ja. Vi har ju redan ett antal tusen spelare i det där spelet, så jag menar, det är uppenbart så funkar det ju liksom. Ja, de har säkert tjänat in lite cash därifrån och liksom istället för att, ja men vi måste gå in och försöka, vi måste ändra på så mycket. Ja men folk är ju dumma nog att köpa det skiten idag, ja men då går vi iväg och tar de här pengarna och för över på någonting annat istället liksom. Ja, ja. Det är liksom, nej, då är det spelet ute, anser jag, som jag sa. Ja, ja. Och då ska du dömas därefter. Och det där spelet är dömt till döden. För det är inte bra. Jag tyckte inte ändå det var bra alls. Jag satt och kikade här på mitt Steam-konto. Jag har ändå spelat DayZ 30 timmar. Enligt mig själv så är det fan rätt mycket tid för ett spel som, alltså det är ju ett survival-spel bara. Ja, så att, hur länge spelar jag det med dig? En timme kanske? Ja, två och då. Två tror jag, men däremot typ en och en halv av de två så letade vi efter varandra. Ja, det var väl så. Ja. Sen klättrade jag upp för en steg, ramlade jag för ett tak och så dog jag och sen ville jag inte se skiten igen. Just det! Ja, det är så sjukt bra. Men vi verkar ju ganska lika på den stilen, men vad tycker du om vi säger early access, om du köper ett spel, men det finns ju olika varianter, så om nu finns det, om vi tar Forza till exempel. Ja. Köpte du vanliga spelet så kom det ut den, var det 3 oktober eller något sånt där? Ja, ja. Köpte du den här Gold Edition så fick du den 29 september. Så att du får den några dagar innan om du köper den dyrare varianten. Vad tycker du om sån sorts early access då? Alltså det är väl klart att det är liksom någonting jag köper lite mer, ska jag säga. Okej. Okay. För att early access, som de spelen vi har pratat om tidigare nu, early access. Ja. Alltså vad det faktiskt är ju att få en tidig, alltså early access, alltså tidig åtkomst av ett spel. Men om alla får betala exakt samma sak, så är det ju bara de som är villiga att köpa spelet får ju spelet samtidigt. Ja, precis. Så att, men i det här läget då, om man säger man ger det som två olika alternativ, varför inte? Är du så jävla taggad på att spela spelet först av alla, så betala 200 spänn till då och spela spelet ett par dagar tidigare. Ja, precis. Det är någonting som är absolut, det finns det ju överallt. Alltså du har ju, varje nytt spel har ju den funktionen. Antingen är det standard edition, det är gold edition, det är ultimate edition, det är plat. Alltså det är såhär, man blir ju bara snurrig. Prislappen stiger ju bara mer och mer och mer och mer för varje ny sån grupp det finns. Så att, men den som vill betala det, varsågod. Jag kommer inte att göra det, men gör det ni som vill spela det några dagar före mig. Hårstedt skriver hej, nej, inte okej det heller. Och jag håller lite med där. Är spelet så pass färdigt att du kan släppa det liksom så många dagar innan, då borde du kunna släppa det till alla. Så pengakåta kan det inte vara. Just för det här, just som vi lever i. Det här att man ska, vi ska kunna vara med och prata om det allra senaste och försöka hänga med i snacket. Och det betyder att vi varje gång måste lägga ut en 300 extra för att bara kunna vara med i snacket. Liksom, nej, jag gillar inte det från våran synvinkel. Måste jag köpa spelet? Nej, det är klart jag inte måste. Men vill jag vara med exakt snacket och försöka få ut det här och ge mina synpunkter och sånt, ja, då lär jag ju få det för att kunna vara så tidigt ute som möjligt för att folk ska komma hit och lyssna på vad vi säger. Men
köpa, alltså förhandsboka spelet för att få med en tidig beta. Absolut, ja. Det gör jag jättegärna, för då får de reda på att ja, de kommer få pengar av mig. Ja, ja. Men att köpa en dyrare variant bara för att få det några dagar tidigare, nej. Då är beta fine, men inte hela spelet tycker jag. Early, du säger så här då. Kan ett spel vara early access men inte vara en beta eller alfa samtidigt? Hur menar du? Alltså i dina, jag tänker så här, för som DayZ till exempel, de går ju ut med, går ut med och säger att det här är early access men det här är en tidig alfa variant av spelet. Jag tänker så här, för det du pratar om att faktiskt betala 200 spänn till, säger väl en hund, betala mer för att få det en vecka före alla andra. Det är ju enligt mig vad early access är. Spelet färdigt, klart, alltihopa är fixat. Det visar sig att vi var klara en vecka före deadline. Vi har fortfarande deadlinen kvar, men ni som verkligen vill ha det här, lägg ut en hundring till så anstränger vi oss lite grann och släpper det åt er. Jag håller med dig det här med beta och det, att de, det de håller på med, det ska ju vara beta och sånt, det ska vara gratis. Ja. Men, och det här att du pratar om att det är, att få spel tidigare, att det är early access, det är early access, men jag gillar inte. Nej. Utan det är early access som jag gillar, det är ju att få testa betan tidigare, inte köpa betan. För skulle, som nu, Star Wars Battlefront, jag skulle behöva betala 500 spel för att få spela den där betan. Ja. Det är ju det jag skulle göra med PUBG, liksom, få hela alltihop att spela. Och så bara, men det är inte ute, det är fan ute, skärp dig. Ja. Utan att jag får betan genom att bara visa, jag har förhandsbokat att jag använder den här koden, alltså låsen i den här till mitt konto, att du kommer få hem det här spelet. Det är precis det jag vill ha. Men inte att liksom nu liksom att jag får hela spelet öppet och ni kallar det access, det är skitsnack, utan ge mig ett test på liksom ett test på spelet innan. Och sen är det liksom med av samma deadline. Alltså du har satt en deadline men jag får testa betan. Jag behöver liksom bara visa att jag kommer skaffa spelet. Och sen liksom det PUBG och alla de där, det är ju bara det, är det som stör mig nå jävligt helt enkelt. Ja, ja. Jag har faktiskt Hårsta har ju skrivit in här dessutom om just early access. Har aldrig spelat ett spel i early access men känns inte som en bra idé. Då det känns som många spel idag släpps för tidigt, så ser jag inte vitsen med att man ska få tillgång ännu tidigare. Om det inte går ut med att det är en testversion eller beta, men då ska det framgå tydligt. Det kan jag köpa också. Just det där att man faktiskt går ut och säger, precis som du också har sagt Nico, att okej, det här är en beta eller det här är en testvariant. Vi vill se vad som händer med våran server när ni kliver in och spelar. Kraschar det, så säg till för guds skull, eller skicka in ett felmeddelande till oss så att vi vet vad vi ska göra till exempel. Det, en sån grej kan jag faktiskt gå med på, som både som early access, som beta, som alfa. Och då skulle jag kunna närma mig att faktiskt få betala för det också. För precis som du säger, har jag förbetalat eller förbokat spelet eller för, alltså bestämt att det här spelet ska jag ha, men här kommer en beta, testa den så får vi se vad som händer. Det kan jag tycka är skitbra, men då är det ju också en beta eller ett betatest eller ett alfatest också. Då är det ju inte riktigt early access på det sättet. Jag håller nästan med det där, förutom om du tar bort prislappen. Ja. För exakt det där, har du köpt spelet då, och det inte funkar, då kommer du höra av det till utvecklarna och de kommer fixa det med en uppdatering. Exakt. Det är just den där prislappen. Är det en prislapp, då kan du inte börja kalla det beta, alfa eller early access. Nej. Då har du tagit betalt och då är det ute. Ja, då är det där jag vill sätta gränsen. Snarare. Ja, men alltså, det är där jag vill sätta gränsen. Men vad tycker du om att ha rabatterat? Om spelet, säger att du PUBG, du betalar, om vi säger 300 spänn nu, och du får spela spelet. När det kommer ut så kommer du, måste du betala ännu mer 300, eller så kommer din server stängas av. För då har du betalat 300 spänn för early access, du måste betala 300 till spänn för hela spelet. Vad tycker du om den varianten? För det som de gör nu är ju att de tar ut betalt för hela alltihop. Ja. Alltså den var ju väl i och för sig,
Den är fan lurig, för den skulle jag kunna gå med på faktiskt. Mm. Alltså om man har det klart och tydligt från början. Mm. Att vill ni prova spelet i, vi säger, 3 månader. Eller ja, 1 månad, eller 2 månader. Skitsamma vilken tidsfas det är. Så kostar det så här mycket. Vill ni ha hela spelet så kostar det så här. Eller vi kommer att släppa spelet om så här lång tid. Mm. När vi faktiskt släpper det, då kommer ni att behöva betala det här. Om ni inte vill köpa hela spelet från början. Där finns det nog fan spel jag hade kunnat gått med på, faktiskt. Jag håller med dig där. Men en sak som du tog upp där som är jätteviktigt. Att de sätter datum. Ja. Ska du ha en early access och så fort, visst, ska jag inte, om det är gratis, då kan ni ha early access hur länge ni vill. Vill ni att jag ska betala för det, då ska ni ha en prislapp att här släpp spelet. För då vet jag att nu ska jag betala 200 kronor. Ja. Men spelet släpps om ett halvår och då måste jag lägga upp så här mycket pengar för att fortsätta. Men då har jag en tidsspann. Men vi som är väntade, vi har ändå då den där prislappen. För det som PUBG nu till exempel, och alla de där. Eller om vi tar Minecraft när det kom. Att du var tvungen att betala för spelet. Men du hade ingen aning om när det skulle släppas helt och hållet. Det är liksom, då är de där 200 kronorna lika mycket värd som att köpa hela spelet. Om du spelar i 4 år. Ja. Och liksom, sen har du tröttnat på spelet. Du har gjort allting. Och sen släpps det till alla andra. Men de måste betala ännu mer. Det är liksom bullshit. Utan då ska det verkligen vara early access. Och de ska ha ett färdigt datum. Måste ni skjuta på det? Ja, då får ni liksom ge rabatterat eller liksom dra ner priset eller vad som helst. Men säga det att vi skjuter och det här är orsaken, det kommer släppas. Och inte skjuta på det hela tiden, för då kommer ni bli sågade av det. Men då har ni i alla fall satt ett datum. Mm. Men ska ni ha early access jättelänge, ja men då ska det vara gratis. Det är så jag sätter det. Ja, ja. Så datum och just, handlar det om att man måste pengar, då ska det finnas ett definitivt datum. Annars, annars är det bullshit liksom. Annars är spelet ute. Det var väl lite det vi hade där. Det var ingen annan som hade skrivit in om just den delen, va? Nej, inte vad jag har hittat i alla fall. Då hoppar vi in på mitt ämne då, som är charmen med serietidningar. Och jag tänkte fråga dig, Fanan, varför läser du serietidningar? Vad är det som lockar in med det? Ja, alltså vad... Ja, jag satt och tänkte på det här innan vi började spela in faktiskt. Eller jag satt och pratade med min flickvän här hemma också om just vad är det som gör serietidningar så jäkla bra. Mm. Jag tror att det är för att jag har det här problemet att när jag läser någonting, om jag ska läsa en bok till exempel, mm, så måste jag fan ha full fokus på boken. Mm. För att om jag ska fastna så måste jag verkligen ta mig in i historien eller ta mig in i boken. Mm. Alltså det är skitsvårt att förklara, men när jag gör det så då helt plötsligt fastnar jag för en bok direkt. Ja. Jag måste liksom stänga ut det hela omvärlden. Allt måste försvinna. Mm. Det behöver inte, det betyder inte att det måste vara knäpptyst runt omkring mig. Det betyder inte att det liksom ingenting får hända eller så, utan jag måste bara kunna stänga av allting utanför mig helt och hållet. Det liksom, det får ingenting utifrån får komma in i den här världen. Nej. För jag ser allting framför mig när jag läser. Ja, det enda bra förklaringen jag har är att jag har läst boken Bilbo skitmånga gånger när jag var liten. Och jag vet att jag kommer inte ihåg att jag sitter och läser boken. Jag kommer mer ihåg det som att jag faktiskt går med de här dvärgarna på sin resa. Det är svårt att förklara och det låter galet, men det är mer som att jag är en av dem i själva historien än att jag faktiskt sitter och läser en bok. Och det blir så mycket enklare med en serietidning. Mm. Det är mycket lättare att bara plocka upp en serietidning. Jag får lite bilder. Den hjälper mig liksom att ta mig in i berättelsen. Mycket, mycket enklare. Jag direkt så här, där fastnar jag på en gång. Då är det så mycket lättare att bara hamna i historien. Gentemot en bok då jag måste verkligen fokus, fokus, fokus. Och så bara kommer man in i det. Båda två är helt fantastiska upplevelser. Men serietidningen är mycket enklare att göra det med. Det är mycket lättare att plocka upp en serietidning än att plocka upp en bok och fastna i. Absolut. För mig är det just det som är problemet med böcker. Att jag har
jag har inte liksom fokuset för att kunna sätta mig ner och läsa en bok. Utan det kommer bli att jag kommer tappa fokus och sen måste jag läsa om samma sida 7-8 gånger. Exakt. Det har jag inte med serietidningar. Och serietidningar, där kan jag ta min takt. Att ja. Vill jag läsa en ruta, då läser jag rutan. Och så kan jag kolla detaljer och allting. Och jag får allting, både visuellt och allting. Jag får så mycket, jag får de här tunga berättelserna, de bra berättelserna. Men jag får också de både beskrivna i ord och liksom bilder och allting. Och det som är, det är lite som med film och tv-spel, det går mycket snabbare. Jag kan inte så här ta min takt riktigt, utan då följer jag filmens takt, jag följer spelets takt. Men jag ser tidningar, då kan jag ändå ta det lugnt, kolla varenda ruta, kolla detaljer, alltså det som man missar i andra fall. Men sen är det också serietidningar som jag älskar, som Batman allihopa. Det är att för mig, det är så lätt att ta upp flera serietidningar på rad. Än ska jag liksom sitta och vänta på en Batman-film, ja, då måste jag vänta 2-3 år för nästa ska komma ut. Serietidningar vet jag att, ja, men antagligen läser jag gamla, eller så kommer det ut 5 stycken Batman-tidningar under en månad, så kan jag liksom ta upp och det går mycket snabbare. Istället för att vänta 2-3 år behöver jag bara ta ett nummer i månaden och lite sådär. Jag får hela tiden min dos av berättelsen. Och jag är inte jättemycket på att läsa singelnummer, om jag säger så. Utan jag läser ju mera liksom häftade när de trycker ihop allting. Ja. Just för att då får jag en mer liksom full berättelse. Och sen kan jag hoppa på en annan och följa hela dens berättelse. Så jag väntar hellre. Som man ser här bakom mig om man kollar på videon. Det är ju bara liksom tjock covers. För att det är då jag får hela min berättelse. När jag är klar med den, då kan jag gå vidare på nästa. Men det känns ändå som att det tar aldrig slut med berättelserna. Och det är ju det jag gillar med just comics. Att det känns som att det aldrig tar slut. Och jag får min nya dos hela tiden. Och speciellt jag kan ta det i min takt. Sen är det väl också lite grann precis som du säger där, att comics är ju så väldigt bra på det sättet. För att även om du liksom har någonting att, eller någonting att läsa hela tiden. Och du sitter och läser, vi säger i ditt fall till exempel Batman, eller i mitt fall Deadpool. Du sitter och läser och läser, och så visar sig att oh shit, den här storylinen tar slut här. Så kan du ju, om du vill, bara så här: vänta, det finns 10 stycken storylines till som jag bara kan plocka upp och läsa också direkt om jag vill det. Ja, för att det finns så enormt mycket serietidningar. Och det är någonting som man, i alla fall inte jag, ska jag säga. Jag har inte tänkt på det innan vi började med det här. Att innan jag skaffade våra appar som vi har för att hålla koll på serietidningarna. Så, du vet, jag kunde inte ens fantisera om att det fanns så här mycket serietidningar. Nej, precis. Jag har varit ner till seriezonen här i Uppsala ett flertalet gånger. Och du vet, jag fick för mig första gången att det är bara samma tidningar varje gång jag kommer dit. Släng dig i väggen, kan jag säga. Efter ett par gånger så börjar man förstå hur mycket nya tidningar det dyker upp i den där lådorna varenda gång du kommer dit. Ja, börjar du stå där och bläddra och bläddra och så visar det sig att åh, shit, det här är ett spritt nytt nummer. Åh, vänta, här borta, åh, ett till nytt nummer. För en helt ny liksom miniserie av någonting. Så det finns hur mycket berättelser som helst som folk vill berätta och som du liksom kan sätta dig ner och läsa igenom. Men vad är det som är det negativa med serietidningar om du ser på det viset istället? Jag ska säga så här då, och det här är väldigt för mig, för att jag har inte hittat den typen av serietidningen. Nej. Jag har inte hittat någon som är tung, om vi säger så, på det sättet. Stundtals har några av dem varit det, absolut. Till exempel den vi har pratat om tidigare idag, Old Man Logan. Den har varit tung på några ställen. Men det är inte så att en hel berättelse har varit som en bok kan vara. Att den verkligen kan vara så här. Du känner liksom hur karaktären har det jobbigt nu. Jag har liksom inte hittat en storyline som bara är tung att läsa. Det kan vara, det går lite upp och ner och ibland är det lite jobbigt. Men det är inte så att det liksom fortsätter så. Och det är väl någonting som jag kan gissa är ganska svårt att göra i serietidningsform. Men jag tvivlar inte en sekund på att det finns där ute. Det är bara att jag inte har läst dem än. Jag tänkte, för mig är när det blir så avancerat som
tidshopp och sånt där. Ja. Att jag har ingen som liksom, de förklarar inte på ett lätt sätt, utan där skiter mig, man kör bara på liksom. Ja, ja. Och liksom för mig, jag måste oftast läsa om flera gånger just för att förstå, var är, vad är det som händer? Och det är oftast någonting som händer negativt i serietidningar, att det blir för svårt helt enkelt. Och det är nog det som jag tycker är mest negativt med serietidningar. Just det svåra att de kan bre ut sig så oerhört. Ja. I filmer och sånt, då försöker man ändå få, där bryr man sig om att hela tiden, ja men det här måste liksom publiken följa med och ändå kunna förstå på ett enkelt sätt, lite dumma ner allting. Det skiter man i serietidningar, utan där kör man allt över huvudet och så får man hoppas att folket följer med liksom. Ja, ja. Jo, men det kan jag köpa, absolut. Och det är ju en sån grej som jag vet att jag tänkte på i förra veckans comic. Dark Knight Metal. Ja, precis. Att där var det ju väldigt mycket så. Alltså, först och främst så var det karaktärer från universum som jag aldrig har läst eller sett tidigare. Nej. Det var en Batman jag inte kände igen. Det var liksom en Wonder Woman. Alltså, alla karaktärer kom från ett universum som jag inte kände igen. Alltså det var inte den klassiska utstyrseln. Och bara det gjorde att wow, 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 wow. Vem är det här? Var kommer de ifrån? Då blir det avancerat som satan, tycker jag. Absolut. Mm. Och då blir det som du säger med. Vissa av tidningarna är skitintressanta att läsa flera gånger om. Men alla blir inte det. Nej. Alla är inte sådana som jag kan sätta mig och säga, ah, men nu börjar jag om en gång till för att se om jag missar någonting. Liksom. Mm. Så att visst, det absolut, det kan jag köpa. Det är någonting som är negativt med dem. Att det är väldigt lätt för dem att... Samtidigt så förstår jag det också. De har ju så mycket att försöka hålla koll på. Eller hålla reda på gentemot andra universum. Att det är lättare att bara... Här, ett nytt universum. Här kör vi istället. Det här är min storyline. Så att... Ja, nej, det är ett minus för det. Absolut. Ja. Ett annat negativt också är... Alla olika nummer som finns. Ja. Om vi som Batman under en månad så sagt, kan det komma ut 5 olika liksom serier där de följer. Och sen kommer det ett som nu i Dark Knight Metal eller vad den heter. Liksom de liksom beskriver olika saker. Ja. Inom, och så står det, ja men det här tog de upp i det här numret. Ja. Och det här tog de upp i det numret. Helt plötsligt är uppe i såhär, 7 olika nummer från olika såhär, ja, det här är från Justice League, det här är från Green Lantern, det här är från Aquaman, det här är från Batman. Och man tar liksom, och de beskriver, man bara, ja, ska jag liksom gå djupare in i det här, för de förklarar ju typ vad som hänt. Men vill jag gå in på allt, liksom förstå alltihop, då måste jag läsa så sjukt mycket. Och då hänger man inte med till slut. Jag vet, Marvel är ju riktigt duktig med... Är det Infinite War det heter, va? Ja. Och där, jag tror... Det står innan vilka... Jag tänker på Civil War. Är det Civil War? Ja, men Civil War kanske är. För i början av det numret, ett av de här senaste numren. Ja. Där står det, ja men ska du hänga med så ska du läsa de här olika numren. Ah, smart. Och... Ja, men det är inte liksom, det är så här, 2 nummer i Spider-Man, det är 3 nummer i liksom någonting, och Guardians of the Galaxy är 1 nummer, och vi har Iron Man 3 nummer, och man bara, men, och sen, ja, så läser jag det där, och så kan det bara vara en mening ibland, så liksom, man bara, men, nej, de gör, det blir så här för mycket istället, så det är därför jag gillar liksom grafiska noveller och sånt. Då har man från början till slut och sen är det färdigt. För när man kör enkla serietidningar, man tar för mycket från alla olika och försöker hänga med. Medan grafiska noveller, då är det liksom, vi har en färdig storyline, det här vi kör. Som till exempel vad heter den? Jokers Killing The Joke. Last Joke Killing Joke. Ja, Killing Joke, precis. Last Laugh tänkte jag säga. Men Killing Joke, det är liksom, de tar inte upp massa, utan det här är det som händer här. Det är inte någon sprider ut sig. Det är någonting jag tänkte också gå in på, just för att jag tycker inte om att läsa, vad ska vi säga, Deadpool. Alltså, bara det, utan jag läser mycket hellre miniserierna, eller vad man ska kalla. Alltså, oftast så kommer det vara, eller läsa en storyline, så ska vi säga snarare. Ja, precis. Jag har ju till exempel läst Kingpin. Den är ju slut nu. Eller alltså den storylinen jag läser är ju slut.
Så att därför läser jag den inte längre. För att det var de 5 numren eller de 6 numren eller de 20 numren. Det spelar ingen roll hur många det är. Så vill jag ha... Jag är väldigt mycket så, för jag vill ha en början och jag vill ha ett slut. Mm. Jag vill ha ett nummer 1 och jag vill ha ett sista nummer. Det behöver inte vara så att det sista numret är utsatt. Nej. Däremot så vill jag ha, okej, okay, här är första numret vi läser ifrån. För att få den här historien. Ja. Och det är så mycket enklare verkligen. Det är samma med, jag har läst Deadpool och Donald Duck eller vad fasiken det var. Nej, och vad heter han? Howard the Duck. Howard the Duck. Ja. Det är också 5 nummer. Det var så mycket enklare, för då vet jag, okej, okay, shit. Då fanns ju alla 5 nummer dessutom. Mm. Så var det mycket enklare att bara så här, okej, okay, nummer 1 här, om 5 nummer är den här historien slut. Då har man liksom en historia att läsa. Mm. Men det är som jag läste förut, jag tog upp den, The Return of Bruce Wayne. Ja. För jag kom typ in i de där numren och det heter Batman och Robin. Men då var det så här Dick Grayson och de bara, men Bruce Wayne är död. Jag bara, åh nej, vad synd. För jag hade ju missat hela den storylinen liksom. Så jag bara, ja, men jag fortsatte läsa. Och helt plötsligt får jag här med serietidningen bara, Return to Bruce Wayne. Jag bara, va? Och de har inte nämnt det i de andra alls. Så jag bara börjar läsa och bara, ja, det här togs upp i Justice League. Ja, det här är inte ens tagit upp i Batman, utan det handlar om Batman, det togs upp i Justice League. Okej. Okay. Och så jag bara, men jag antar att ja, jag fortsätter läsa det där. Och sen när den liksom avslutas, då kommer det in i Batman där jag är nu. Så det är inte så att de tar i Justice League och kommer tillbaka i Justice League. Nej, de börjar, eller de avslutar det i Justice League, börjar och sen kommer hela in i Batman, så de hoppas oerhört. Så följer jag Justice League, då är liksom, ah, här, han dör, oj, han är borta. Helt plötsligt kommer han senare vara tillbaka. Men då måste jag läsa Batman, och ska jag hänga med det här i Batman, då måste jag läsa Justice League. Och det är man bara, nope. Så för mig var ju Bruce Wayne död tills jag läste den där lilla rutan. Han åkte in i en annan portal i Justice League. Jaha, ja, om du säger det så. Det är ju för sig någonting som... Det hör ju lite ihop med det vi pratade om som var negativt tidigare också. Ja. Men det är ju väldigt lätt att bara tidshopp. Ja, precis. Eller klon. Ja. Eller alltså allt sånt här konstigt kommer ju att användas i ett serietidningsuniversum. Det är därför jag tycker det är så himla bra att just läsa storyline för storyline, inte helheten. För att oftast i alla fall så kommer de ju inte att ta med någonting sånt konstigt i en liten miniserie på allt mellan 5 och 20 nummer. Nej. Utom där kommer det liksom att vara en story. Dör någon, då kommer den att dö. Ja. Den kommer inte att komma tillbaka under den här lilla miniserien. Däremot för att få hela storylinen, alltså hela tidningen att fortsätta gå framåt, så måste den ju komma tillbaka på ett sätt eller ett annat. Ja, och då precis. Blir det ju väldigt lätt, ja, tidshopp. Bara, åh shit! Batman från 5 år kommer tillbaka 5 år bak till tiden, och därför så finns han igen. Typ. Ja, eller någonting liknande. Och då blir, ja. Ja, men det är som, vad heter det, som jag läser nu, Injustice Ground Zero. Ja. Det här med där Harley Quinn. Och där den nämner de, ja, men, att det finns olika liksom universum, eller vad man ska säga. Ja. Dimensioner. Men de har liksom ingenting. De nämner att de kommer därifrån, men det speglar aldrig på dem. Medan nu läser vi Dark Knight Metal. Mm. Där nämner de, ja, men vi har The Multiverse. Okej, okay, det är ungefär, vad är det, 9 olika planeter. Man bara, okej. Okay. Och så har vi The Dark Multiverse. Okej, okay, då är vi uppe på andra. Och Batman hoppat in i, jaha, nu har jag 3 olika ställen att hålla koll på. Och så, och nu i sista som jag läste, då åkte Bruce Wayne in i Dark Multiverse och de kom in i våran. Alltså har jag 2 universum jag måste hålla koll på under den här serietidningsformen. Det hade ju inte hänt i ett liksom tjocknummer, utan då hade man liksom, ja, men här följer vi bara Bruce Wayne-resa. Nu ska jag hålla koll på allas resa. Och det blir väldigt mycket på det hållet helt enkelt. Men vad är skärmen? Jo, det är egentligen, jag kan ta min tid. Jag kan läsa, jag kan välja liksom, är den här storylinen för mycket? Ja, men då kan jag gå in i någon annan och bara följa den. Och jag får hela tiden någonting mer. Liksom, ja, men vill jag ha läsa Dick Grayson som Batman? Ja, men då finns det där ute. Ja, visst, vill jag läsa absolut. Liksom Bruce Wayne? Ja, men det finns, hans storyline fortsätter också på ett helt annat. Och de kör så många olika storylines där man kan plocka och ta det man tycker om och läsa det som sin serietidning.
så länge man inte bryr sig allt för mycket om liksom allt runt om, för oftast kommer det ändå bli till slut, ja, nu har det gått 10 år, nu skrotar vi helt och hållet och börjar om från början. Sen är det också lite så här, nästan vad du än kan tänka dig, så finns ju någonting liknande. Ja, absolut. Alltså det är så lite grann så här, åh, jag vill se Bruce Wayne gå rogue typ. Ja. Letar du så kommer det att finnas. Mm, i alla fall en miniserie där det händer. Alltså, du vet, What If-universum och allt sånt här. Det finns så himla mycket du kan läsa och som finns där ute som... Jag tänker inte ens våga påstå att jag förstår hälften. Nej. Däremot så har jag börjat greppa hur mycket det finns snarare. Ja, precis. Det liksom... vad du än kan fantisera ihop, så lovar jag dig att någonting liknande kommer att finnas i serietidningsform där ute. Mm. Det gäller bara att hitta det. Och ja, vem det är som har skrivit det och vem som har gjort det liksom. Ja, men det är ju bara att säga vad som helst. Vill du ha, säg, Justice League tillsammans med skräck? Ja, men läs Dark-serien liksom. Ja. För då har du liksom det hela Justice League zombies. Ja. Det finns där ute. Vill du ha Deadpool döda presidenter? Ja, det finns där ute tydligen. Exakt. Det finns vad fan som helst. Det är bara att leta. Vill du ha Deadpool döda Avengers eller hela Marvel-universumet, så finns det också, skulle du säga. Det finns hur mycket galet som helst. Verkligen, allt man kan tänka sig finns. Ja, men ska vi hoppa in i Abon Comics då, nu när vi har pratat om det lite, så hoppar vi rakt in och pratar om det. Jag har faktiskt en sak jag vill säga innan, med just med det här med skärmen. Ja. Med det. Och det är faktiskt någonting som inte fanns tidigare, men som finns nu. Det är att du kan läsa den på telefonen. Ja. Jag som älskar att det ska vara så smidigt, det ska vara så... Alltså det ska vara lätt, allting. Mm. Även mitt spelande. Jag tycker det bästa som finns är att jag bara kan liksom stoppa ner handen i fickan, plocka upp en spelkonsol och bara lira. Samma med mina serietidningar nu. Har jag dem digitalt, ta upp telefonen. Lika väl som att sitta och scrolla på Facebook helt tvärdött i 5-10 minuter. Så offra 20 spänn och sitta och läsa en serietidning. Mm. Inga konstigheter, hur lätt som helst. Det är liksom, och det är så värt det, tycker jag. Ja, jag menar, oftast så är det så att du inte vill ha de absolut nyaste numren, så är de ganska överkomliga även i digital form. Så jag tror att kostar de mellan 20 och 40 spänn att köpa ett nummer, alltså, och då pratar vi ett lösnummer i och för sig. Men då är det sprillans nytt. 30-40 spänn för ett singelnummer, då är det sprillans nytt. Exakt, 20 exakt. Spänn för ett gammalt, och det är ingenting liksom. Jag ska säga, som Ant-Man som vi kommer att komma in på, är 20 spänn per nummer. Precis. Så och, det är ju inte, jag tycker inte att det är mycket för den tiden jag har lagt ner och läsa den här tidningen, ska jag ändå säga. Så att det vill jag också säga, ha lite med skärmen att göra, i alla fall idag, just att det är så enkelt att göra det. Det är så himla enkelt, och du kan verkligen ta upp det när som helst, och du kan ju avsluta precis när som helst, precis som du pratade om också, att det är så lätt att bara avsluta, för att du kan bara stäng skärmen, om 20 minuter igen så har du 5 minuter till att läsa, plocka upp, titta på vad som är i bakgrunden, det var där jag var, kör vidare. Det blir så mycket enklare. Men det var som när jag köpte läsplatta, och jag tänker, först jag, direkt när jag hade köpt den så ångrade jag mig lite. Jag bara, men jag kommer aldrig använda den här. Nej. Och jo, jag använder den hela tiden för Comic Solid och mina serietidningar. Ja. För läsplatta och serietidningar är underbart, just hur de zoomar in på alla rutor och sånt. Och som du sa, lätt att köpa, jag behöver aldrig gå utan en serietidning. Nej. Det är som nu, jag låg i helgen och du snackade om Venom, jag bara, Venomverse. Jag bara, men ska jag åka in och försöka leta den i stan? Nej, vänta, jag har 2 klick bort, så har jag alla Venomverse som är ute. Bara ding, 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 färdigt. Exakt. Så det är exakt. Liksom ingenting. Det enda som är negativt på det viset, eller på det viset, jag ska säga, för min del, på jag telefon, som bara har telefonen. Vissa serietidningar, vissa, vad ska jag säga, tecknare, är väldigt svåra att läsa på telefon. För att skärmen är för liten. Det blir alldeles för plottrigt på samma skärm när telefonen är för liten, helt enkelt. Den skärmen, men det är inte för alla. Alltså det är väldigt få tidningar jag inte anser att jag kan läsa på telefon. Men de finns, ska man veta. Så att
har man en platta, då är det där jag skulle installera appen och läsa den på, om jag säger så. Ja, jag förstår inte varför du inte har köpt en platta än för 1000 spänn bara för att sitta och läsa. Det är inga pengar, för det kommer ju Nej. Fyllas upp snabbt. Jo, men visst är det så. Men det är också just för att jag har inte stött på tillräckligt många tidningar där jag faktiskt behöver en större skärm. Nej. Det är därför jag inte har gjort det. Det är helt ärligt. De tidningarna jag vill läsa går alldeles ypperligt på telefonen. Once you go surfplatta, you don't go back, vet du. Så kan det absolut själv. Vara, men jag har inte gått dit än, så det är därför jag inte är fast. Plus att det är lättare att handla comics. Det är både plus och minus. Det är lättare att handla på en surfplatta, för du behöver inte gå igenom massor med hinder, för du har från alla upplägga, alltså alla bolag på en app. Ja. Och det kan bli dyrt. Ja, om alltså, du köper mycket. Det där är ju supernyfiken på, men det där kanske, det är som sagt, det är väl något jag får väl förlura på om det är så att jag skaffar den, om inte annat. Alltså, skaffar du Comixology-appen på telefon så måste du hyra serietidningarna. Exakt, det här jag inte fattar. Okej, men då kan på vi plattan ta så är det ingen hyra. Du som har hyra. På plattan, ja, hur det är... funkar den? Exakt som på telefonen där du har alltså Marvel. Ja. Du lägger, det står liksom priset och du lägger det i varukorgen och så handlar du. Det är exakt okay. Så, det här med hyra, det finns inte. Alltså, du kan säkert hitta det, men det står liksom priser och allting, så du köper som vanligt. Så kommer Solid-appen på platta är underbart. Fan vad smidigt, för att det är ju någonting som stör mig som satan. Jag har ju Comixology, jag har Marvel, jag har DC, jag har Dark Horse. Mm. Alla de här finns på Comixology, alltså alla tidningarna. Precis. Men för att jag ska kunna köpa dem och skaffa dem på min telefon utan att ha en prenumeration hos Comixology, så måste jag använda var och ens specifika app. Nu kan det vara jag som är helt bortblåst och inte har hittat rätt app, men den Comixology-appen jag har, där måste jag ha en prenumeration eller logga in, och jag bara kan ladda ner och se de tidningarna jag faktiskt har köpt i de andra apparna. Jag Precis. Kan inte köpa några egna tidningar. Så att det där låter ju skitsmidigt, och är det så på alla plattor, så då tog vi ännu ett steg närmare för att jag faktiskt skaffade den, ska jag säga. Det var just därför jag slutade använda telefon, för jag hade ju också alla, och jag hade inte plats på min telefon för allting och sånt där. Nej. Det var ju därför jag vill bara ha Comixology-appen, och det funkar på Android-plattan som jag har. Aha. Så nu, jag tog bort alla appar, jag använde inte någonting på telefon, för jag har allt på min platta och det är där jag läser. Plus att skärmen är underbar att läsa på, så är det. Jag kan ligga där i sängen och få någonting. Det upplyst och allting. Undra om det är så att det har med Android och Apple att göra. Jag kan inte se varför det skulle vara någon större skillnad, men kan vara, men... Alltså... Ja, vi får lura på det helt enkelt. Ja. Abon Comics då? Ja. Innan vi hoppar in på veckans som vi alla skulle ha läst tillsammans, så tänker jag just nämna att du har läst ett nummer av Venomverse, var det så? Japp, jag har läst första numret. Och jag har läst 3 av 5, tror jag det är. Okej, Det här är lite intressant, för Venomverse handlar då om att du är just den klassiska Venom, Eddie Brock. Han åker på något sätt, han slåss i sin värld mot det, är det Hobgoblin eller är nej, det är Lantern, det är ju, vad heter han? Heter han bara Lantern? Är det väl Pumpaface, eller? Ja, men vad heter han? Han heter Lantern någonting. Åh, det vågar jag inte svara på. Jag har läst honom 2 gånger, alltid mot Venom, men jag kommer inte ihåg vad han heter. Det är någonting. Jack Lantern. Någonting sånt. Jack nog. Lantern, ja, men jag tror det han heter det. De slås och helt plötsligt så försvinner Venom. För han åker in som en portal, han vet inte hur eller någonting. Helt plötsligt kommer han in i en annan värld. Och möts av massor med olika Venom. För alla vet ju att Venom är ju ett symbiot som tar över en host, en annan människa. Här har han tagit över massor med olika superhjältar. Han har tagit över Rocket Raccoon, Venom. Han har det speciellt som har fört dit alla genom sin portal är ju Hugo, nej inte Hugo Strange, Doctor Strange heter han ju. Ja. Och så här, det är jättemånga Spider-Man och alla. Så alla har tagit från olika universum. Captain från sina America olika... Vad sa du? Ja, Captain America, det är hur många som helst. Alla har tagits från sina universum, för de och sina olika symbiot kommit in i den här världen som han har.
För att de gemensamt ska slåss mot ett nytt hot. Som, jag kommer inte ihåg vad de heter, men det är som vita antikroppar som förgör Venom-symbiotet och gör sin egen mutation av dem. Ja. Och det är egentligen det hela alltihop. De som, de här vita, alltså de är lite som skräd, alltså första gången man ser dem så är de, de kommer och möter dig som, vad ska man säga, hallucinationer eller vad ska man säga. De föreställer någonting annat. Mm. Tills de attackerar dig eller att du kan se bort genom dem. Ja. För då ser de att de är bara små vita monster. De ser ut som nästan, ansiktena ser ut som, hur ska jag förklara dem då? Tänk Super Marios, de här blommorna. Ja. Som de där de, fast i ansiktsform helt enkelt, att gå rakt fram. Mm. Så fast helt kritvita. Och hoppar de på dig, tar över dig, så tar, äter de upp symbiotet och du får, du som, eller de blir en med symbiotet. Och du som bärare, alltså med din mänskliga form, dör. Ja. Men symbiotet blir mycket starkare men blir kontrollerat av de här helt enkelt. Ja, ja. Och det är lite småklurigt på det sättet, men det är egentligen allt som, det är flera Venom där och de ska slåss mot de andra som har tagits över. Mm. Och det går ganska fort. De blir attackerade och väldigt många dör på en gång. Spider-Man förs över på en gång. Captain America förs över på en gång och lite sånt där. Och de ska slåss mot varandra. Den som, den vita antikroppens huvudskurk kan man säga, ja, är Dr. Doom. Det är han som för alla ordrar. Oj. Medan Venoms liksom huvudkaraktär, det är ju då Dr. Strange. Ja. Och de håller på att kämpa mot varandra och så, det är väldigt intressant. Så jag funderar, hur långt hade det kommit när du läste? Alltså jag har ju kommit första numret, alltså det är verkligen ingen spoiler, ja, för du har ju typ nämnt allting redan. För det, ja, som precis händer är ju att Eddie Brooke kommer över till det här universumet. Ja. Han stöter på Doctor Strange. Ja. Strange förklarar vad det är som händer. Att de här två fienden, eller den här nya fienden om man ska säga så, ja, har ju slagits med symbioten länge, alltså tidigare. De har jagat symbioten innan de fick den. Det är inte någonting nytt som händer, utan det här har hållit på liksom i, vad jag fattade, århundraden tidigare. Ja. Den här robot, eller miniroboten eller vad det är, har ju jagat symbioten, ja, så länge man kan minnas i alla fall. Ja, precis. Nu är det ju bara så att symbioten har bondat med de här karaktärerna, så därför lär ju de skydda sin symbiot. Ja. Och det är därför de är där, för att slåss och för att försöka förinta de här. Doctor Strange försöker förklara det för Eddie Brooke. Deras lilla möte blir ambushat av Hulken, tror jag det är. Ja, det kan nog stämma. Där ungefär. Jag tror att hela det sista numret slutar i stort sett med att Spider-Man mår inte så bra. Om vi säger så. Okay, ja. Där slutar första numret. Och så långt har jag läst, om man säger. Ja. Jag kan ta lite fortsättningen, för jag har inte läst helt klart hela, men det tar lite snygga turns ändå som gör det okej, jag läser vidare. Ja, ja. Doctor Strange blir fångatagen. Okej. Okay. Men han har ju en magisk kraft som håller borta de här. Ja. Men den håller på att sjunka. De har flera magiker som trycker på honom, men han är ju en ultimata liksom. Mm-hmm. Men de trycker för att försvaga honom så att de kan ta över honom också. Ja. Och då berättar Doctor Doom där för honom att, ja, du tror säkert att det var din idé att ta hit alla Venom för att slåss mot oss. Ja. Men du har bara, du har blivit lurad till det. För du har öppnat upp ett helt smörgåsbord för oss. Alla Venom-symbioter här, det är bara för oss att ta tillbaka. Och då ser man paniken i liksom då Strange ögon när han fattar vad han har gjort. Ja. För hade alla varit i olika universum, då hade det varit mycket svårare att få tag på dem. Nu är alla på en plats. Mm, tack, säger de liksom. Verkligen, varsågod, på silverfat. Och det är liksom, och det är lite där de tar den vägen. För ja, de liksom, man kan döda de här vita, men man måste, det är väldigt riskabelt att gå in i närkontakt sånt, för du blir väldigt lätt övertagen och sånt där. Ja, det verkar som, eller som de pratar i första numret, så räcker det ju verkligen med att nudda de här för att du ska vara finito.
Ja, här, lite alltså, så. Den här lilla, alltså i deras första stadie ska jag säga, ja. Så är det. I deras första stadie så räcker det med att en symbiot nuddar dem, så är du körd. Precis. Däremot när de har konsumat en symbiot redan, då är det bara fritt fram, puckla på så mycket du orkar. Precis, för är det en ny host, det är bara döda. Ja. Men de är mycket starkare än de symbioter, så det är fortfarande svårt. Men är det första stadiet, gå, du får inte röra, för då tar den över dig på en gång. Ja. Det roliga som hände sen, det är att de vet ju inte hur de ska kunna ta det här. Venom symbioter, kommer de i närheten, hur ska de kunna döda eller göra någonting? De är för svaga. Så Eddie Brooke säger det. Det här är riskabelt, men det finns ett sätt. Men det kan också bli våran död. Och alla bara, aha. Och så går det lite vidare. Och sen tar de liksom, de för in en karaktär till in i deras värld. Okay. De för in Carnage. Carnage är alltså den röda Venom som är anti-Venom. Han är ute för att döda alla Venom helt enkelt. Ja. Men Eddie Brooke säger det liksom att, för this Carnage är så jävla skön. Han bara, hey, you ain't my daddy. I killed my daddy. I will kill you all. Blir helt galen, för han vill döda alla. Men eftersom Carnage pappa är Venom, eftersom han kom ifrån Venom, bla bla bla. Ja, ja. Så han vill ju döda alla. Men Eddie Brooke och de bara, men lugn. Du ska få döda, men det finns några starkare än oss. Och dödar du dem först, döda dem först, och så kan du ta oss senare, för de vill ju bara skjuta på dem. Ja, och han, jag tror han är Spider-Man som han får slåss mot. Det är någon han får slåss mot först, jag kommer inte ihåg vem det är nu. Och Carnage blir alldeles till sig och bara, åh, jag ska få smaka på blod. Och liksom han, så han börjar ju mörsa, och han kan ju ta död på dem utan problem. Och han behöver inte vara rädd för de här första stadiet heller, för de kan inte ta över hans symbiot. Så han går ju batshit crazy, och så det är så de ska slåss mot honom. Och han är stört skön Carnage. Han liksom säger hela tiden, åh, jag vill ju döda dig Eddie Brooke, jag vill ju verkligen det, men ja, men vi tar dem för, okej, vi tar dem först och sen dödar jag dig. Och liksom håller på hela tiden och snackar. Oh, går emot dem, liksom går sin egen väg. Och liksom han är så nära att döda allihopa lite så här. För ingen av dem litar ju på honom. Han kan ju gå vända helt hållet, men ändå han följer med dem och sånt där. Och det är egentligen där jag har slutat, för jag har inte kommit mycket längre. Han har kommit in i deras värld, och nu ska Venom, alla olika Venom tillsammans med Carnage befria, vad heter, eller de vet inte om Hugo Strange, Doctor Strange lever eller inte. Nej, nej. Men de ska dit och se om de kan, de ska förgöra liksom hotet så att de kan komma hem igen. Det är hela det allt går ut på. Men fan vad coolt, det lät som en asball historia ju. Men ja. Okej, fråga till då. Är den färdig? Jag vet inte, det är 5 nummer ute nu. Ja. Jag tror inte den är färdig, men jag vet faktiskt inte. Jag har inte läst på så mycket. Vi får se om, som sagt, jag har 2 eller 3 nummer kvar, så när jag får ju se om det finns ett slut där, annars lär det komma fler. För då vart jag nästan lite nyfiken på att skaffa de här numren också, så kanske vi kan dra en genomgång när allting är färdigt också, för att det här lät som en skitball historia verkligen. Ja, alltså det var inte så, alltså visst, det är kul att se alla olika, som Deadpool tillsammans i Venom symbiotet och alla olika Rocket Raccoon och alla. Ja, men det är helt okej, men det hände som inget, för de var inte tillräckligt för det här vita symbiotet, så jag bara, men hur ska de ta det här? Men så fort Carnage kom in, så blev det helt plötsligt en ny nivå på det hela, och jag bara, okej, nu ska vi se vad som händer. Ja, visst, för jag ska säga helt ärligt att första numret är så här, för mig skulle jag säga. Men när du säger att det där, att det liksom det tar den där vändningen, då skulle jag faktiskt kunna tänka mig att fortsätta läsa. Alltså att ta ner fler av numren verkligen. Jo, men de gör lite schyssta grejer. Jag tror du skulle uppskatta nummer 3 i alla fall, för det tar lite twist and turn som är helt okej ändå. Ja, jag kommer nog antagligen ta och kika på och plocka ner dem i sådana fall skulle jag säga. Do that though. Men då har vi ju numret som vi båda har läst då. Ja. Och det är ju ditt nummer, så jag kan säga att du kan ju få presentera det helt enkelt. Ja, det är Ant-Man. Helt enkelt. Jag skulle gissa på att den är ju från 2015. Den kommer och är i stort sett en serietidning som kommer efter filmen som kommer samma år. För att Hank Pym, hela serietidningen i sig börjar med en liten inforuta som säger att Hank Pym har gått i pension. Scott Lang har tagit över. På exakt samma sätt som i filmen i stort sett. Han har snott dräkten. Ja, precis. De
De berättar inte hur, för den här storyn har inte med det att göra. Men de säger i stort sett att Scott Lang snodde dräkten. Hank Pym godkänner honom och säger att jaja, behåll skiten, kör. Ja. Gör ditt race liksom. Ja, precis. Och det är där egentligen vi får hänga på Ant-Man. Ja. Han... hela superhjältegrejen för hans del är ju över. Alltså, vi har gått förbi filmen. Han ska försöka ta sig vidare därifrån i stort sett. Han har inget jobb. Han har ingenting. Han är skild dessutom. Så nu får du följa honom där han försöker få ett jobb. Där han försöker söka jobb hos Iron Man. Mm. Han har lite problem hemma. Han har ju en dotter ihop med sin exfru. Som han... ja, de är inte riktigt på samma nivå så att säga, han och frun. Nej. Om vi säger så. Och det är egentligen det hela tidningen handlar om. Men jag ger, vad, alltså, precis, det är Scott Lang, det är det här. Han är ju en loser helt enkelt, och det är det, de beskriver hela, han är en jäkla loser, han har ju liksom... Ja. Han bor i en typ skokartong, känns det som. Jag tror han kan bli lite, så kan han, ja men, bo i ett dockskåp liksom, för honom är det lyx. Ja, jämfört med sin jäkla lägenhet. Och som du sa, han har en dotter. Och det just den delen gillade jag med den här berättelsen. Ja. Att de beskriver varför han snodde den här Ant-Man-dräkten av Hank Pym. Var för att hans dotter var sjuk och behövde... Ja. Så han tog den dräkten för att kunna ta pengar, sno på sig och för att rädda sin dotter. Och det gör han. Han lyckas med det. Och liksom, och det är därför han får så här godkännande av Hank Pym, att ja men du gjorde ändå, men ja, du har gjort dumma grejer, du är en inbrottstjuv och allting. Men du har ju sonat dina brott, han har åkt in i fängelse och allt sånt där, och nu har du liksom, ja, hon, dottern lever och allting. Och jag gillar den uppbyggnaden, att man fick på ett så kort nummer fick man känsla för honom ändå, just det här att dottern har varit sjuk och man förstår varför han gjorde det han gjorde. Ja, verkligen, verkligen. Och de drar ju faktiskt en snabb förklaring, precis som du säger. De lyckas med att bygga upp jävligt mycket på ett nummer. För att de drar ju en jättesnabb förklaring i början hur han får, alltså varför han gör det hela. Ja. Och han snor ju dräkten av Hank Pym för att kunna frita den enda läkaren, ja, just det, så var det, som kan operera dottern. Men för att lyckas frita henne så måste han besegra, nu kommer jag inte ihåg vem det är bara för det, för de blänker över det väldigt fort, men han måste besegra någon så att han kan frita henne så att hon kan operera dottern. Ja, och det, bara den biten gör det verkligen så här. Shit, han gör allt. Det finns verkligen någonting bakom det han gör. Mm. Han har inte bara blivit träffad av en meteorit, eller han har inte bara liksom blivit träffad av något radioaktivt regn eller någonting. Nej. Sånt där, utan han har verkligen en anledning till att göra det här. Han måste få tag på pengar, eller han måste få tag på den liksom, ja, på den läkaren, som den enda läkaren som klarar av det liksom. Det finns verkligen desperation i honom. Och det tycker jag de har gjort skitbra i den här serietidningen verkligen. Och det är ändå bara ett nummer. Jag har faktiskt inte fortsatt läst vidare än. Dock så kommer jag vilja göra det. Jag kommer nog vilja läsa ett par nummer till för att se vart de tar det här någonstans. För att det jag verkligen har tagit från den här tidningen är verkligen hur de... Bara för att du är superhjälte betyder ju inte att allting är en dans på rosor. Verkligen. Och det tycker jag de har lyckats med skitbra här. För att de visar verkligen hur Scott Lang, han går på en intervju precis i början av serietidningen. Ja. Alltså han är ju verkligen helt bakvänd, hela han. För att han går dit i Ant-Man-dräkten. För att det är de finaste kläderna han har, säger han. Mm. Han sitter där och pratar med sig själv. Det är också därför jag tycker om Ant-Man lite grann. För att han är läskigt nära Deadpool utan att vara Deadpool. För att han har lite samma humor. Han har ändå den här humorn. Och han sitter och pratar för sig själv i huvudet. Han har liksom en inre röst som liksom säger åt honom att, men Lang, eller Scott, håll käften nu. För att säger du ett ord till nu så kommer det gå till helvete. Det är liksom hela den biten, och det tycker jag de gör jättebra. Innan du går vidare där tänkte jag bara säga, just den här humor du tog upp. Ja. Den är ju så jäkla lik som liksom Ant-Man-filmen, som vi har sagt att hur bra den humorn är, att vi inte riktigt var säkra på att man kunde få det i serietidningsform.
Det tycker jag de har fått. Humorn har de satt skitbra i den här serietidningen. Det den har de verkligen nailat asbra. Det håller jag med om. Det är, man har de här små gliringarna eller one-linersarna, och så det har de fått till superbra, verkligen. Mm. Sen när man kommer vidare, sen när han börjar snacka med Iron Man, Tony Stark och de här. Ja. Och jag gillar det att de anser inte honom som en hjälte. Han är liksom bara en nolla. Det är liksom, ja, det är lite den känslan man får. Det sätter de också riktigt bra, att du har direkten. Mm. Men du är ingen hjälte för det, och liksom, de ger, bara för att du har en schysst direkt, så tänker inte vi bara öppna våra dörrar för, utan du måste ju bevisa, kämpa för det här. Ja. Och massa sådana där grejer, och det tycker de också beskriver väldigt bra i den här. Överhuvudtaget, hela numret är en jättebra uppbyggnad för Scott Lang, som man, om man inte har läst om honom tidigare. Så under bara ett kort nummer så har de beskrivit så mycket för att man vill bry sig om karaktären. Man bryr sig om Ant-Man, man bryr sig om hela hans dotter och allting där. Uppbyggnaden om just Scott Lang, så tycker jag är ett jättebra nummer. Och det är ofta det man pratar om med serietidningar. Om man ska börja läsa på någonting nytt, var ska man börja, eftersom det finns så många olika och sånt där. Och det här är ett perfekt nummer om man vill börja läsa Ant-Man, så är det här exakt vad jag vill ha som ett första nummer. Så vill man läsa Ant-Man, då säger jag absolut. Ant-Man från liksom issue 1 från 2015 är perfekt nummer att börja med, för de satte punkt och pricka vad jag vill ha. Däremot så jag skulle ju inte säga att det här är en superhjälteserie. Inte än. Så här långt. Det kan absolut gå vidare till att bli värsta stora slagen och allting sådär, men jag tror inte det. Nej. För jag känner verkligen att den som skriver det här försöker ju ändå säga någonting med det, känns det som i alla fall. Mm. Just att de försöker ändå visa att det är tufft för alla. Alltså det är inte liksom bara för att du är superhjälte så går allting kanon, utan det är tungt även för dem också i vissa fall. De har även familj. Det är väldigt sällan vi får reda på sånt här, eller får se sånt, eller får läsa om det, tycker jag. Eller jag har läst väldigt lite om det i alla fall. Därför tycker jag det här var ett skitroligt nummer, just för att du får se att han har en exfru, han har en dotter. Han och exfrun bråkar konstant om liksom så här, när ska jag få ha henne, eller varför får inte jag träffa henne? För att det är någonting som jag tyckte var väldigt intressant just efter den här intervjun i början, efter att han har pratat med Iron Man, nu, vad heter han? Tony Stark. Tony Stark, tack. Så ger Scott Lang sig ut på gatan bara och går runt och pratar med sig själv och funderar över vad han precis har gjort, eller vad som precis hände på den här intervjun. Och då visar det sig bara så här, han verkar i alla fall vara genuint, att han fattar inte att han går precis utanför skolan där hans dotter går i skolan. Hon kommer ut skitlycklig över att han är där. Han säger, wow, vänta nu. Är jag här? Oh shit. Oh, ja, skitsamma, då kan jag väl följa med dig hem liksom. Nej, han precis. Verkar inte vara den bästa farsan, om vi säger så. När de kommer hem, de står utanför liksom, utanför hemma hos exfrun. Hon kommer ut och blir skitförbannad för att han inte har kollat med henne att det där var okej. Mm. Att liksom så här, du måste kolla med mig först innan du får träffa henne. Och bara där visar jag ändå på att det har gått rätt långt, för att då verkar det som att hon har ensam vårdnad. Ja, men han har tillåtelse att träffa henne. Då har det gått rätt långt. Och det tycker jag ändå visar en till nivå på det hela. Att okej, det här är ett förhållande som går ruskigt, knackigt. Mm. Och det tyckte jag var väldigt, väldigt intressant att få läsa om. Eller att få se liksom hur de bygger upp det hela. Och hur de liksom verkligen visar att shit, han har verkligen inga pengar. Det går verkligen inte bra för honom. Han bor i, precis som du sa, i stort sett, det visar de väl inte, men i stort sett i en skokartong. Det är liksom verkligen, han har ingenting. Han ligger på en madrass på golvet liksom. Liksom lyxen han har, det är att de kollar på storbilds-tv. Då sätter han sin telefon och så liksom gör han både sin dotter och hans toksmå. Så att de har sin privata liksom biograf, att de tittar på hans telefon. Ja, det är exakt. Liksom den lyxen han har. Man bara, okej, okay, ja men fine, han använder direkt den liksom kreativt. Men det är som du sa, det är inte jättemycket action i den här. Nej. Utan det här är ju bara en enda lång uppbyggnad. Ja. Det jag gillar med det här numret är att från och med nu kan det gå var som helst. De kan fortsätta på det här seriösa, eller det kan bli ren action, det vet inte jag. Men jag tycker jag har fått den uppbyggnad jag behöver för att det ska kunna gå två olika håll, och jag kan gilla vilket som. Ja, så det är ett jättebra nummer på det sättet.
För att kolla då, jag säger att jag kommer att läsa fler nummer. Vet inte hur snart jag kommer läsa fler nummer, men jag kommer att fortsätta läsa den här serien. Det kommer jag absolut göra. Hur ser det ut för dig? Jättebra nummer. De har gjort mig intresserad av skuttling och sånt. Jag bryr mig inte om Ant-Man för 5 år. Nej, jag kommer inte fortsätta. Hade jag varit inte, alltså, skulle jag bry mig om liksom Marvels sida på det här, alltså Ant-Man och allt det där åt det hållet, ja, då hade det här varit ett jättebra nummer att börja med och fortsätta. Men jag bryr mig inte om karaktären Ant-Man, så därför kommer jag inte fortsätta. Jag släpper den här. Jag har ju tyckt att Ant-Man är ganska intressant hela tiden, just för att här har du äntligen, ska jag säga, en superhjälte, eller inte en superhjälte, det är fel, men någon som är lite mer som Batman. Han har ingen superkraft. Han har ju dräkten, ja, precis. Men han är inte, alltså, han är ju inte en superhjälte. Han är ju inte, han är inte Stålmannen. Han är inte odödlig, om man säger så. Nej, men exakt. Han har liksom ingen riktig superkraft. Han har dräkten, ja. Han kan bli liten, han kan bli stor, hela den biten, ja. Men det bygger också bara på att han har dräkten. Så att det här kan jag tycka, det är sjukt intressant. Det här har verkligen fått upp ögonen. För jag har faktiskt letat efter någonting mer än filmen att få liksom grotta ner sig i med just Ant-Man. Däremot så är jag lite besviken på hur dräkten ser ut. Jag diggar inte riktigt hans hjälm, ska jag säga, om vi nu ska gå in på detaljer i den här serien. Jag hade faktiskt föredragit hel hjälmen som han har i filmen, till exempel. När man ändå har tagit hela den storyn därifrån, hade man kanske kunnat inspirerats lite mera utav, även av dräkten. Nej, jag tänkte inte alls på det, kan jag säga. Det enda som jag blev besviken på, det var att vi aldrig fick nå Anthony. Alltså, du är så sämst. Alltså, det där. Ja, absolut. Men vi hade väl Herman Mattsson på den här sidan, va? Jo. Hade pratat lite där. Herman Mattsson skriver så här: Ant-Man 1 var lite seg till en början och jag fick lite svårt att greppa vad det handlade om. Men det kanske är genomgående för alla nummer 1 av comics. Plus att jag fick pausa då barnen störde mig. Jäklar. Därför man ska knipsa sig, säger jag bara. Det klarnade upp sig så småningom, men för ett inblick i hans struliga liv och slutet av numret fick en att vilja veta hur det ska fortsätta. Mina tidiga erfarenheter av Ant-Man kommer från Avengers, en tecknad tv-serie med Dr. Hank Pym som en arrogant och negativ karaktär som endast är med Avengers för att frugan Wasp är med, samt Scott Lang från långfilmen Ant-Man. Har man sett långfilmen så känner man igen Scott Lang-karaktären. Mycket humor, dock lite mer slagen och för lite tro i sig själv. Utan att recensera och skriva allt för mycket tråkig text så blir det jag ändå nyfiken på att se vad som händer i det nästa avsnitt. Och jag kommer läsa det nästa 4 numren som kommer för att köpa alla 5. Jag håller med dig också, Herman. Jag kommer att läsa, jag kommer att köpa de numren och läsa vidare jag också. För att jag vill se, precis som du säger, jag vill se vad de tänker ta det här någonstans. För att du sa det också, Nico, att jag tycker de har gjort en så jäkla bra uppbyggnad. Så att nästa nummer eller nästa 2 nu, alltså de numren som kommer kan verkligen gå åt vilket håll som helst. För att de har verkligen byggt upp Scott Lang i det här numret. Precis. Och nu ta mig vidare. Berätta vad ni liksom, vad är det för story ni vill berätta för mig? Nej, men det är helt enkelt, vi båda ger tummar upp, och Herman också. Det är bara det att jag kommer inte fortsätta, men det verkar ju du kunna, så det ska bli intressant att se om den kan hålla den här nivån den ändå har satt. Absolut, det tror jag också. Det är verkligen någonting som vi ska, eller någonting som jag ska fortsätta läsa, det är det, absolut. Nästa vecka då, ämnena är Pimp My Console, där vi ska prata om alla olika konsoler och färger och allt de gör till de olika konsolerna nu för tiden. Och hur prioriterar man vad man vill göra med sin tid. Veckans comics nästa vecka är Lock and Key, Welcome to Lovecraft issue 1 från 2008. Det ska bli väldigt intressant att läsa. Men innan vi avslutar dagens avsnitt så har vi fått en lyssnarfråga. Och det är från Herman Mattsson. Jag lyssnade precis färdigt på avsnitt 77 där Hårsta skickar in frågan vem man vill intervjua.
Fana ville inleda sin intervju med Vin Diesel med varför. Det fick min lyssnarfråga att poppa upp. Vem eller vilka skådespelare eller kända profiler inom bred sagt nördvärlden vill ni skälla ut det riktigt ordentligt? Har du någon som du liksom bara tänker, varför gjorde du så där? Nej, inte så här på rak, alltså någon jag skulle vilja skälla ut. Mm. Jag kan ju börja ganska den som alla tänker på. George Lucas. Varför Jar Jar Binks? Varför? Vad tänkte du med? Vad? Ja, ja, ja. Va? Ja, det. Vi kan ta en annan. Vi kan ta Bruce Willis. Varför sånt arsle? Varför är du sånt här? Jag kommer inte ihåg, varför var du så förbannad på Vin Diesel? Var det just, var det X, Triple X eller var det... Alltså jag försöker att minnas, var det att någon vi ville, alltså var det bara rent generellt någon vi ville intervjua eller var det någon speciell anledning varför vi ville intervjua dem? För att Vin Diesel i sig vet du fan varför jag skulle vilja intervjua idag. Nej, jag sa bara att det var bara karaktär vi ville intervjua, så du skulle... Vin Diesel var bara så, alltså, varför jag bara... Morsta skriver här, regissören för Fast and the Furious. Ja, där är jag för sig. De borde ju faktiskt på riktigt få sig en riktig, riktig örfil nästan. För det måste vara... Samtidigt, det är jättesvårt att skälla ut någon när man vet att de bakom ryggen bara så här bara, pengar. Det är liksom... Det jag skulle vilja sätta alla... Du får ju hur mycket som helst för dem, ja. Så att... Alltså jag skulle vilja liksom fråga alla vi som går och faktiskt tittar på filmen och fortsätter få dem. Vad håller vi på med? Kan vi inte bara sluta? Ja, det skulle väl vara någonting i och för sig. Nej, någon sån där som man är jättebitter på just nu, det kan jag inte komma på. Det är det, de alltså, som håller på med alla effekter skulle jag vilja säga. Det finns ju säkert hur många som helst. Men just för tillfället kan jag faktiskt inte komma på någon så där helt uppenbar som jag verkligen tycker att vad i helvete har ni gjort liksom. Nej, ingen bitter, utan jag skulle väl vilja... Alltså man skulle ju hårt skriva, det var en karaktär du ville intervjua och spendera en dag med. Det var för hans fråga, så Vin Diesel, ja. Ja, jag minns numret faktiskt. Eller alltså, jag minns avsnittet. Men kan inte komma på varför jag bestämde mig för honom. Men okej, okay, ja. Nej, det är svårt. Nej, men som sagt, det... Nej, vi är så bittra just nu på The Fast and the Furious. Så där, nu tänker man ju bara, ja, The Rock. Vad håller du på? Kan inte du bara göra dina bra filmer, så kan du sluta vara med i allt? Vi behöver inte Jumanji, vi behöver inte flera The Fast and the Furious, vi behöver inte... Men det var väl veckans fråga, vi har inte så mycket mer, jag kan inte komma på någon mer där. Om inte annat någon? Så, vi gör så här, vi funderar på det till nästa vecka, så kanske vi har några vi är riktigt förbannade på då, om inte annat. Precis, Herman Mattsson skrev ju faktiskt in henne själv, han ville snacka. Ja. Om jag inte är med och chatta så vill jag skälla på Transformers-filmerna. Varför har de fortsatt göra filmer? Jag var underhållen med de två första. Humor och hög coolhetsfaktor. 3 och 4 underhöll, men det var inte så bra. Och 5 är inte ens sugen på. Det skulle alltid spinnas på att det funnits robotar förr i tiden. Och varje film hamnar längre bak i tiden. Optimus åker alltid på så mycket stryk att han typ dör, men ändå lever han. Nej, skrota det. Även om det är underhållande. Exakt så är det med The Fast and the Furious. Ja. Alla dessa filmer som går för långt. Resident Evil, alla blir ju bara too much helt enkelt. Ja, ja. Och det var veckans avsnitt. Så tack så mycket alla för den här veckan, så hörs vi nästa avsnitt igen. Ha det gött. Hej då. Tjingeling.